Så, då är klockan slagen och vi sätter igång. Varmt välkomna till den här föreläsningen där vi har Fredrik från Nutrilite på plats. Fantastiskt spännande att få lära känna dig idag. Malin, som alltid, vår expert när det kommer till skeletthälsa och framförallt forskningsdelen av detta. Jag ska gå fram och trycka på skärmen bara så jag får igång det här. Och sen har vi alla er lyssnare. Ni är idag en skara som är blandad. Vissa av er lyssnar in för allra första gången. Ni vet väldigt lite om OsteoStrong. Ni vet väldigt lite om Nutrilite. Och kommer få massor av ny information idag. Hälften av er är redan medlemmar och följer oss troget på de här föreläsningarna. Och idag kommer ni tillsammans med oss då få utbilda oss på vad rödljus är för någonting. Så jag går till botten med det idag i tanken med Fredriks hjälp. Innan vi går dit så tänkte jag, för er som aldrig har varit med oss förut kan vara intressant att veta vilka det är som talar idag. Väldigt kort om mig. En av grundarna till OsteoStrong. Vi har varit igång sedan 2018. Min bakgrund är från början som professionell fotbollsspelare. Spelade här i Solna i AIK och i Grekland bland annat. Skadade mig illa i 25-26 års åldern. Utbildade mig inom anatomi och fysiologi och träningslära. Har jobbat som ansvarig för nationell idrottsutbildning här i Stockholm med inriktning i gymnasieskola och fotboll. Det var min dröm på många vis att få jobba där. Men så fann jag tillsammans med dig Malin bland annat OsteoStrong 2017. Och ni kommer förstå under den här kvällen varför vi har valt att satsa tid och energi på det här projektet sedan dess. Väldigt kort om mig. Malin, du är forskningsansvarig för OsteoStrong Sverige. Du är en av de absolut viktigaste medarbetarna jag har. Och du är ett fantastiskt stöd till hela verksamheten av våra medlemmar. Du har utvecklat ett benersättningsmedel som används världen över idag. Där man opererar skelett som har skadats allvarligt. Eller om man ska fästa skruvar och spikar i kroppen. Det har säkert många varit med om. Så kan det vara så till och med att Malin har varit med på den här operationen och blandat till det här ceramentet. Ja. Du jobbar just nu med en 2.0-version av detta, eller hur? Ja, precis. Ett annat som är specialiserat för rygg och ryggkotkompressioner. Hur känns det för dig inför den här kvällen? Jättespännande. Jag är helt nybörjare på det här med ljus, så det ska verkligen bli kul att få lära mig mycket om det och få ställa en massa frågor till Fredrik. Och vi ska ju nyttja tiden och dagens gäst är alltså Fredrik Paulun. Är det rätt? Det stämmer bra. Hur känns det för dig att vara här? Jätteroligt ska jag säga. Dels för att jag har ju en fot i det ni gör. Alltså med träning och allt det där. Jag har tränat hela mitt liv egentligen. Började skriva för träningstidningar för 30 år sedan och skrivit böcker och så om det. Så jag älskar det. Men jag har ju gått in på något annat. Och det är ju ljuset som sagt var. Vilket för mig har varit en total game changer. För jag jobbade mycket med träning, kost också, med att jag är näringsfysiolog. Men ljus, vill jag påstå, är viktigare än kosten. Sen är kosten jätteviktig, så ni fattar, jag ska inte dissa den maten. Men ljuset är ännu viktigare om man ser på hälsa och sådär. Och innan vi går in och borrar ner oss i ljuset så kan det vara intressant att veta lite mer om dig. Vad har du för resa fram till idag? Vad har du lärt dig? Vad kommer du med för erfarenheter? Vad har du haft för intressen? Ja, alltså jag har ju alltid levt mitt yrke kan man säga. Jag har alltid haft kost och hälsa och allt det där som både hobby och jobb. Så jag har en akademisk bakgrund. Jag är en filmag i nutrition som det heter. Och tycker att det här är vansinnigt spännande. Allt inom hälsa. Men just kosten har jag jobbat med i 30 år. Och det innebär att, jag ska inte säga att jag kan allt. För det kan man inte. Man lär sig nytt hela tiden. Men när jag väl gluttade på den här lilla dörren in till ljuset och forskningen kring egentligen fotobiomodulering, som det heter vetenskapligt, då blev jag helt förbluffad. För jag inser då att mycket av det som vi försöker nå upp till med maten, dämpa inflammationer, hjälpa till med läkning, allt det där, det kan man göra även med ljus. Och det tänker man inte på att ljuset går in djupt i kroppen. För när man sitter under en lampa som de här, då tänker man att det når huden och inte så mycket mer. Och det är ju rätt sant med just vitt ljus från vanliga takarmaturer. Men går du ut i solen, då får du inte bara vitt ljus. Du får UV-ljus som inte syns. Du har hela regnbågen med alla färgerna som tillsammans blir vitt ljus. För där har du ju då blått och grönt och gult, orange och rött och allt det där. Och sen har du infrarött ljus som egentligen är den största delen av ljuset från solen. Och det ser du inte. Men det går djupt in i kroppen. Så man räknar på det och säger att fast du har kläder på dig så nås ungefär 60% av cellerna av ljus.
Wow. Och ljus är en grej. Det är inte bara någonting som... Det är en massa. Alltså det är fotoner vi pratar om, det är elementarpartiklar. Så det går in i kroppen och sätter fart på saker och ting. Det är bland annat ATP-produktionen i våra mitokondrier och väldigt mycket. Så att det gör saker på djupet. Och tittar man också då på forskningen kring just ljus så är även det lika förbluffande. För jag visste ingenting om det här. Tills då 2019 ungefär började titta på det. Jag fick ett tips om det här från en vän som är läkare och forskare. Och han sa till mig så här, du Fredrik, du borde läsa på om ljus och specifikt kanske rödljusterapi. För det har samma effekter som kosten. Och han lät ju helt knäpp tyckte jag. Så jag sa det där är inte sant. Men jag började läsa på och insåg att det var sant. Så jag har ägnat mina senaste 5 åren faktiskt till det här. Jag skrev en bok, Ljusrevolutionen. Den här släpptes för ett år sedan ungefär. Där jag går igenom då forskningen. Jag har intervjuat de främsta forskarna i världen kring det här. Och min egen resa inom ljus. Så jag har använt det här. Jag har använt det personligen på olika sätt. Och jag är ju otroligt tacksam. Så jag har ju det här nu som en del i läkandeprocessen, en del i allmänhälsan. Och nu när det är soligt ute, som det har varit nu i dagarna, och kommer vara nästa vecka, då använder inte jag någon rödljusterapi alls. För du får det från solen. Men rödljusterapi är som att få ett kosttillskott kan man säga av solljus. Det är det som är själva essensen. Fantastiskt Fredrik. Jag ska släppa loss dig alldeles strax. Som ni hör så kommer det komma mycket information här idag på det här området. Jag har 1000 frågor till dig och ni som är med idag har chansen att delta live via vår chattfunktion. Jag ser att det haglar meddelanden där och Anton sitter på plats och tar hand om er. Så skriv in era frågor under hela föreläsningens gång så kommer vi avsätta mycket tid i slutet av föreläsningen att ställa era frågor till Malin, till Fredrik. Innan vi släpper loss det Fredrik så ska de som lyssnar in för första gången också få reda på lite mer om vilka vi är. Så att de vet i vilken forum de har kommit. OsteoStrong är ett globalt koncept idag som finns världen över. Startade i USA och togs till Sverige av mig och Malin med flera 2017 och vi öppnade vårt första center 2018. Idag finns vi i 12 länder och vi har utfört över 10 miljoner sessioner med vår apparatur som erbjuder osteogenic loading. I Sverige så finns vi idag i 6 anläggningar. 3 i Stockholm, 1 i Göteborg, 1 i Jönköping och nu 1 i Malmö då. Vi har ungefär 2000 aktiva medlemmar som kommer in till oss varje vecka och tar våran hjälp. Och det de gör är unikt på många vis. Men det är inte frånskilt från vad vi redan i forskning ser är möjligt. Vi bara skapar en snabb och säker stimuli för kroppen att återhämta skelett, senor, leder, muskler, reducera värk och liknande. Och det här har vi föreläst om och kring i 7 år snart, du och jag Malin. Vi ska uppdatera den där siffran. Det är långt över 20 000 som har lyssnat på våra föreläsningar idag. Vi föreläser oftast i stora skalor i aulor eller sjukhus. Idag är ni över 1000 stycken anmälda bara på den här föreläsningen. Mycket tror jag tack vare dig Fredrik. Det vet jag inte, men det är mycket. Så, och att få utbilda och informera på det här området just hur kroppen åldras och vad vi kan hjälpa den med för att byggas upp igen och ta till sig näring, energi är vad vi ska prata om idag och det brinner vi väldigt mycket för. Och jag känner mig trygg med de 2 som sitter bredvid mig idag att vi ska kunna leverera det. Väldigt kort så bedrivs det forskning på vår metod idag. Karolinska summerar den och presenterar den i september. Så det är bara några månader bort. Så flyger de till Toronto och ger sin syn på vad OsteoStrong kan hjälpa till med när det kommer till muskelstyrka, smärtlindring, effekt på bentäthet, lungfunktion, blodvärden, allmänt välbefinnande, smärtlindring och så vidare. Jättespännande och vi har väntat många år på den här studien. Snart är vi där. En studie som redan är publicerad är den i Grekland som kom ut i London här för någon månad sedan. Jag ska prata mer om det strax. Vi jobbar också med BMC bland annat som utför full DEXA-röntgen. Vi kan alltså hjälpa våra medlemmar att utreda sitt skeletts kvalitet idag och följa utvecklingen med kontinuerliga återmätningar på samma maskin med samma person och samma utrustning. Det ger oss validerad data. Många av er har som sagt följt oss ett tag, kanske hört talas om oss och nu sitter ni här idag och efter den här halvtimmen med Fredrik så kommer jag och Malin borra ner oss på djupet kring vad OsteoStrong kan göra för dig. Och alla som lyssnar idag kommer få ett fantastiskt erbjudande om att bli medlem här också med en sommarrabatt på en första månad med inkluderat mätning och liknande. Så att häng kvar, sitt kvar och grattis till er som är med här nu live. Så med det sagt så hoppar vi ur presentationen lite grann och så låter vi
vi som sitter här kommer fram lite grann. Här. Så. Där. Då hamnar vi i helskärm. Och då, Fredrik, tänker jag att vi verkligen ska zooma in på det här med du kallar det boken rödljusrevolutionen, eller ljusrevolutionen. För att så som omslaget visar så handlar det framförallt om vanlig hedlig sol som har följt människan egentligen sedan evolutionens begynnelse och som har använts läkande i alla tider. Egentligen först i vår tid som man har liksom fått för sig att solen är farlig. Jag menar, de gamla grekerna, alla gamla civilisationer har använt ljus som en del i hälsobehandlingar. Och på 1800-talets mitt, då fanns det faktiskt helioterapi i Schweiz. Där man skickade upp folk högt upp i Alperna. Det var supermycket UV. Och lät då svårt sjuka människor helt enkelt sakta men säkert exponeras och vänja sig vid UV-ljus. Och man läkte ut massor av sjukdomar. Det här var ju liksom sånt som, det var enkelt, det var kosteffektivt. När vi hade vår tid med TBC till exempel. Folk låg ute i solen då. Drack grädde och solade, vad det man gjorde för att bli av med TBC på den tiden. Så vi har ju använt solen som en helande kraft länge. Ja. Men sen har det glömts bort i mångt och mycket. Det har kommit flera pandemier i vägen och världskrig och elände. Men idag är vi tillbaks. Börjar förstå mer och mer om solen, hur viktig den är. Och det första jag ska säga, det är ju att tittar man på förekomst av sjukdomar, autoimmuna sjukdomar, benskörhet, den typen av problem, då ser man att det finns en ganska tydlig koppling mellan var på jordklotet man bor och risken att drabbas. Just det. Och ju längre ifrån ekvatorn man bor, desto större risk att få till exempel MS eller benskörhet och så. MS är en sjukdom som är autoimmun och den finns knappt vid ekvatorn. Däremot är den jättevanlig, eller ganska vanlig fall i Sverige. Den är vanlig här. Min mamma hade den, så jag har sett det på nära håll och så. Och det gäller egentligen all autoimmunitet. Och pratar vi om depressioner, kognitiva problem, Alzheimers demens, sånt är också kopplat till solbrist. Så idag har man egentligen börjat se på solen som en viktig komponent i allmänhälsan. Och då bor vi på fel plats på jorden. För vi har ju inte sol här halva året. Och det är ett jätteproblem. Och då visar det sig också att just under vinterhalvåret så är svenskarna sjukare. Vi har mera infektioner. Det dör fler människor av cancer till exempel i januari och februari än någon annan månad på året. Man ser att det finns massa sådana kopplingar till lång tid utan sol. Så jag har kommit fram till det att jag vill få sol. Så jag måste ju alltid resa på vintern och sådär och reser ofta bort på höstlovet och solar mycket på sommaren. Då får jag i alla fall så mycket att jag klarar mig, hankar mig fram. Men jag märker också att jag behöver någonting mer. Och det är där rödljusterapi kommer in. För att som jag nämnde i inledningen så har ju solen ett antal olika våglängder. Och det handlar om hur liksom, de här vågorna då som ljuset egentligen är. De kan ha olika längd. Från såna här korta vågor som är energirika, som kan skada huden. UV är en sån typ av egentligen kortvåg, högenergisk typ av ljus. Men det intressanta med UV, det funkar ungefär som i träning. Att om du tränar lite lagom, då får du en skada och du bygger upp musklerna. Det blir som en hormetisk stressor för musklerna att träna. Det är exakt samma sak med huden. Får du lite UV på huden, då får du en skada. Men om du bara återhämtar dig och inte bränner dig röd, då kommer det till exempel minska. Och nu får ni hålla i hatten här, för det här är nya studier. Det minskar risken att få malignt melanom. Så UV är kopplat till ett skydd mot malignt melanom. Och det är en alldeles ny studie som har kommit på 50 regioner i världen. Och oavsett kön, ålder, allt det där, så ser man en tydlig skyddseffekt av UV när det gäller just malignt melanom. Så det är exakt samma sak som i träning. Tränar du för mycket, då går du sönder. Solar du för mycket, då får du ju malignt melanom. Men det här lilla som är lagom så. Sen har vi allt det vi kan se, och det är det vita ljuset. Och då har man sett att det finns egentligen, där finns det en ganska tydlig princip, att ju längre våglängderna är, desto djupare tränger de in. Och ni som var med i början, ni minns att jag pratade om blått ljus. Det är egentligen det som ligger precis ovanför ultraviolett ljus. Där kommer violett och blått egentligen. Det är ett ljus som är ganska speciellt för att det är högenergiskt. Det kan skada huden. Det är det som ger de här, ni vet, truckers som kör lastbil mycket. Som får liksom ena sidan av ansiktet alldeles förstört, liksom alldeles åldrat. Och andra sidan är inte det. Och den sidan som ligger mot solen är alltså alldeles åldrad. Men UV försvinner i rutan. Det är inte det som ger skadan, utan det är blått ljus. Och för ett blått ljus har samma effekt nämligen. Och det kommer också för våra skärmar.
blått ljus. Just det. Sitter man så här, kör mycket selfies, håller på hela tiden med skärmen, då får man en skada i ansiktet till exempel. Så mitt tips, har alltid night mode på. Dygnet runt har jag på min. Så det är en lite gulare skärm, men det funkar. Ja. Men det jag vill säga i alla fall, det är att ju längre våglängden är, desto djupare går det in i kroppen. Och ni som har en mobil, som ni inte tittar på föreläsningen igenom, för då kanske ni missar någonting. Ni kan tända lampan, ficklampan som finns på mobilen. Och där ser vi då vitt ljus. Det vill säga det är blått, grönt, gult, orange och rött. Men det är bara en färg som går igenom. Just det. Och det är rött ljus. Så allt annat är bortfiltrerat. Men rött ljus går alltså genom bindväv, skelett, blod, hud, allt det här. Och då fattar jag ju att om jag lyser med den lampan in i kroppen, då händer samma sak här. Det går in 3 centimeter kanske i kroppen. Och det här var den första typen av egentligen fotobiomodellering. Det som vi idag kallar för rödljusterapi, som är liksom effektivare. Men för 130 år sedan, då kom man fram till att vanligt vitt ljus, vanliga glödlampor som man lyste på kroppen, kunde ge biologiska effekter. Så det kan jag tipsa er om också om ni vill se en jätterolig annons från 1896 i den. Gå in på mitt Instagram, där har jag lagt upp den. Det är från Saltsjöbaden. Och det är egentligen där jag bor idag. Så jag bor i gammal rödljusmark kan man säga. Men där fanns det en kvinna som heter Clara Smith. Hon gjorde som ni. Hon skapade ett koncept kring hälsa. Och i det fallet var det ju elektriska ljusbad. Man fattar vad det är. Folk gick in då på 1800-talets slut, tog av sig sina klänningar och höga hattar och körde ljus på kropparna. Och man kunde då se effekter. Men det man inte visste, det var att det var framförallt det röda ljuset som gick in. Det visste man inte. Och framförallt kanske det allra viktigaste, nästa typ av ljus, det vi inte kan se. Och det kallas för nära infrarött ljus. Och ser man på vad solen avger så är det den enskilt största typen av ljus. Den går in 15 centimeter, 20 i vissa fall. Om man pulsar kan den gå in 20. Och det innebär att det här går in djupt i kroppen, det påverkar hjärta. Det går in genom skallbenet, påverkar hjärnan. Det påverkar väldigt mycket. Och det innebär att det här det är det man vill komma åt egentligen. Och skillnaden på det och IR-bastu som många använder idag, det är att IR-bastu har längre våglängder. Då är det mycket sådana mellan infrarött och eller fjärran infrarött. Det är längre våglängder och de går bara in ungefär 2 centimeter. De värmer gott, det är bastuns syfte. De är bra, men det nära infraröda går in så långt. Och det är det som är det intressanta här. För då kan man med 2 typer av ljus nå väldigt djupt in i kroppen. Rött och nära infrarött. Tack Fredrik. Det är tydligt att det finns en stor kunskap bakom det här idag. Du nämner även forskning. Vi ska ställa lite frågor på det strax. Jag tror att många som lyssnar här idag skulle vilja veta innan vi är klara med vad kan man få hjälp med av rödljus. Många av våra medlemmar har mycket värk, muskelvärk, ledvärk, svag muskulatur, svårt att ta upp näring, benskörhet, för att nämna något. Vad används rödljus idag primärt för att hjälpa till med, ser du så att säga? Vad har rödljuset för specifika områden? Det här är en jättebra fråga, för när man tittar på det här, då finns det ungefär 6 000 studier idag. Och då är det inte bara rött ljus, det finns med lite grönt och UV och sånt där. Men på fotobiomodellering, säg att i alla fall 90% av det är rödljusterapi, då är det på allt möjligt. Det är på alltså Parkinsons, det är ormbett, det är dittan och dattan. Och det är för att när man då använder rödljusterapi och får in det här ljuset så påverkar det våra mitokondrier. Och då finns det en speciell process, jag ska inte gå in på detaljerna, men det är alltså egentligen produktionen av ATP ökar. Och ATP är ju kroppens energivaluta. Det som gör att vi kan tänka en tanke, röra sig, våra muskler, få celler att liksom fungera helt enkelt, få ett sår att läka, få allt det här att funka. Så ATP är otroligt centralt. Och då är det många celler som producerar för lite ATP. De är åldrade, de är skadade, de har inte rätt näring, de har inte rätt förutsättningar. Och där kan då ljus påverka den här processen och helt enkelt få igång produktionen. Det är därför det här är så stort. Det är därför det ger så många olika effekter och gör att många tycker att det verkar för bra för att vara sant. Det kan inte både ge hårtillväxt och bättre fertilitet, men det gör det. För alla celler behöver ATP och det är en central mekanism i det här. Jag tror många också nu tidigt skulle vilja få en bild av hur det här går till. Vissa ser nog en stor maskin, någon ser någon laserstråle. Hur kan man idag ta till sig rödljus? Ja, det här är egentligen... Jag var faktiskt i Kina nu för några veckor sedan och tittade på de här fabrikerna som gör detta. Och det finns
allt. Det finns apparater som man ligger i, som ett gammalt solarium. Det finns saker man hänger upp i taket, det finns små hattar, det finns stavar för underlivet, det finns för öronen, för näsan, allt numera. Ja. Men jag personligen använder egentligen 2 stycken paneler. Och det ser ut ungefär som en modell större, som helt enkelt då har lampor i sig. Och då sitter jag med den mot framsidan och baksidan. Så en liten fram och en stor bak. Och då kan jag behandla mig snabbt, effektivt. Jag får in det både från framsida och baksida. Jag når hjärta, jag når lungor, jag når liksom insidan på ett bra sätt. Då är du avklädd eller? Ja, jag är avklädd. Man ska helst vara naken. Så att kan man vara naken så är det bra. Ja. Sen är det så att nära infrarött ljus går igenom kläder. Det passerar igenom väldigt mycket. Det passerar inte igenom metall och sådana saker. Men just kläder i regel är inga större problem. Så man kan sitta i en sån här miljö som vi är nu. Fullt påklädd och köra en sån nära infraröd behandling. Och det är faktiskt det som vi har pratat om tidigare. Att ska ni ta in en sån apparat, då finns sådana idag som bara har nära infrarött ljus. Man kan använda den här med kläderna på, den går djupt in i kroppen och är bäst tycker jag för sådana här terapeutiska användningsområden. Men jag vill ju också påverka huden. Jag vill liksom påverka om jag har något sår på händerna, mycket trädgården håller på, man skär sig och sådär. För att rött ljus jobbar lite ytligare. Mer för skönhet, för sårläkning, för hudproblem och sådär. Medan nära infrarött ljus är egentligen bättre på allt annat, för det går ju så djupt in. Men de 2 typerna kan man säga, de ingår i vanliga paneler. Och om man nu vill börja någonstans så tycker jag man ska börja med en liten panel och lära sig den. Och den kan man flytta runt och använda för att man kan både se att man får en lokal effekt om man då lyser på sin eksemiga hand kanske, men också systemisk effekt. Att om du lyser på buken, då påverkar det även hjärnan till exempel. Om du lyser på ryggen, då får du mindre ont i foten. Det handlar om cytokiner, inflammatoriska ämnen helt enkelt, då, som minskar. Så det här är spännande. Det innebär att du kan börja med en liten lampa som inte kostar så mycket. Och sen som du vill då göra som jag, bygga upp liksom en liten rigg. Det kan jag säga också, det finns också på mitt Instagram hur min rigg ser ut. Om någon vill se. Och där kan man faktiskt ställa frågor till mig också. Om man inte hinner med det idag. Det är superbra. En annan fråga som jag tror många har är okej, men hur lång tid tar det här då? Och hur ofta rekommenderas du att jobba med rödljus? Svaret på det är egentligen att jag måste först veta vad man är ute efter. I den allmänhälsa, som jag själv är ute efter, då behöver jag ingenting nu. Då kan jag gå ut i solen istället. Jag är ute i solen en timme eller så. Det motsvarar en behandling i en sån rödljusterapi. Så 20 minuter med en lampa motsvarar ungefär en timme ute i solen. Och då räcker det. Och det är kanske vad man behöver på en dag då. Ungefär. Sen är det så att har du ont någonstans, behöver läka någonting, du har en fraktur eller något liknande, då skulle jag säga att man ska lokalbehandla. Och det kom en jätteintressant studie alldeles nyligen, det kom i januari faktiskt, där man då helt enkelt använde rödljusterapi på personer som låg inne på intensivvården. Svårt sjuka människor. Det är alltså med respiratorer och allt det här som är verkligen för att hålla folk i liv. Och de kunde skrivas ut 30% snabbare när man fick rödljusterapi. De fick 250% bättre rörlighet. Det var 110 de som inte fick behandling. Och de ökade i greppstyrka vid behandlingen. Och det är ändå helt stillaliggande människor. Medan då de som inte fick behandling, de minskar greppstyrka. Så rödljusterapi gör att alla processer i kroppen kommer igång. Så är man sjukhusliggande, om man inte är ute någonting, då kan det vara skillnad på att bli frisk och inte. Så då ska man verkligen se till att få det här oavsett vilket väder det är. Så det är olika användningsområden kan man säga. Våra följare, de är väldigt pålästa i regel. De har sökt sig till oss för att de är intresserade av kroppens egna funktion. De är väldigt kunniga och nyfikna. Vart kan de hitta de här referenserna som du pratar om? Finns de på er hemsida? Eller kan de finns lite här och där. Dels finns de ett otroligt dokument som egentligen då är en Excel-fil. Ni kan få den av mig, så kan jag dela med er av den. För den är lite för omfattande för de flesta, men det är 6000 studier där. Och då är det en finsk forskare som har suttit 7 år av sitt liv, oavlönat och samlat allt det här. Han sitter varje vecka, går igenom nya studier. Och det kommer i snitt 1 eller 2 studier om dagen. Så det är bara flödar in. Och då har han suttit och gått igenom alla studierna. Han har skrivit upp om det är djur, om det är människor, om det är provrör etc. Och han har då färgmarkerat. Om det var en stor effekt, liten eller oklar effekt eller dålig effekt. Så man kan snabbt hitta. Den ska ni få. Men bortsett från den, man kan fråga ChatGPT. Det är ett bra sätt att fråga, få reda på referenser. Det är alltså AI, som jag själv använder ganska mycket idag. Man kan gå in på Google Scholar. Man kan gå in på PubMed. Problemet är bara att om du söker på Red Light Therapy, då kommer inte allt.
För ibland handlar det om low laser therapy och här, ni vet, massa olika begrepp. Så jag tycker att det är ett problem. Så det bästa är att gå in på den här Excel-filen egentligen, för där finns allt. Och det är verkligen också IR och UV och sånt som kanske inte dyker upp annars. Ja, men det är ett supertips. Och det är de frågorna vi kommer få efter det här också. Så kanonbra, och vi tar gärna del av och kan länka det. Yes. Efter Och det kostar ingenting, den är helt kostnadsfri. Fantastiskt. Okej, så här hos oss då, för vi tittar ju på det här. Vi är väldigt intresserade av rödljus som en del av vår verksamhet. Vi har inte tagit steget än, men vi utbildar oss. Idag är en sån dag och vi skapar relation. Så hur ser du att det skulle fungera nu har du varit runt i lokalen, du har förstått hur vi jobbar och vad vi har för tilläggsval. Ser du att rödljus skulle passa hos oss och hur skulle det kunna se ut? Ja, alltså nu är jag ju lite så partisk, men jag jobbar med Nutrilite, men jag kan säga att hade jag inte varit inblandad i det så hade jag ändå sagt att det är ju den perfekta matchen. För att ni jobbar med människor med behov av effekter på djupet. Och rödljusterapi, de lamporna som ni ska ju bara ha nära infrarött ljus. Ni vill ha effekter på djupet, ni vill ha smärtlindring, ni vill ha kollagenbildning, vilket är bra för skelettet, det är bra för massa saker, men det är därför man får lite mindre rynkor när man kör rödljusterapi. Fast då, i alla fall sker det alltså på djupet. Man ser att osteoblasterna, celler som bygger ben, de blir lite piggare. De kan till och med bli fler. Man ser att stamceller kan omvandlas till osteoblaster vid närinfrarött ljusbehandling. Så det är många sådana aspekter. Så att jag tänker ju att om man skulle köra en sån behandling med bara närinfrarött ljus, en stor panel, 10 minuters behandling efter en sån här session. Helt perfekt. Det är en jättebra kombo. Ja, och det matchar ju vårt koncept som ni kommer få lära mer om idag. Går väldigt fort i regel. Det är korta besök. Det är en gång i veckan och man får ett stor output. Det blir stor effekt på kort tid. Så det gillar vi med det vi hör kring rödljus idag. Det rimmar med vad vi letar efter. Tycker vi. Du Malin då, som sitter med din vetenskapliga hatt på dig och också har liksom varit öppen med att du är ganska ny på det här området. Ja, absolut. Vad sitter du med? Jag tänker ju på det här, vi pratar om solljuset, man ska vara ute i solen för att man ska få D-vitamin och då är min självklara fråga, får man D-vitamin om man använder sig av det nära infraröda eller rött ljus på huden? Ja, det här är en jättebra fråga, för att man får bara D-vitamin av UVB. Som då är ett lite mer eller mest högenergiska UV-ljus som når jorden egentligen. Det är UVC också, men det försvinner i atmosfären. Men UVB gör att vi bildar D-vitamin och ungefär 200 andra ämnen. Så att det är egentligen det bästa att få sol, då får du bara massa ämnen. Men det intressanta med D-vitamin, det är att det har effekter, men inte fullt så många effekter som man tidigare har trott. Och det finns 2 stora metastudier nu, en kinesisk och en europeisk, där man gått igenom då studierna kring D-vitaminbrist. Vad händer om man då ger tillskott av D-vitamin till människor? Ja, man får lite lägre mortalitet, det händer en del bra saker, men det kan inte fullt ut förklara varför då människor med bra bentäthet har mycket D-vitamin. Utan förklaringen är att de har fått sol. Det är en markör för solexponering. För solen gör allt det här. Du får dina stamcellsproduktionen kommer igång, stamcellerna mognar, de hamnar på rätt ställe. Du får kollagenbildningen, du får många sådana saker. Så jag vill säga att D-vitamin har funktioner, det är viktigt, men det kan inte ersätta ljuset. Så att om jag skulle använda rödljusterapi på vintern, då skulle jag ta D-vitamintillskott också för att vara säker på sin sak. Men är jag på sommaren av bra nivåer, då skulle jag nog inte ta någon D-vitamin. Då skulle jag låta kroppen göra sitt eget istället. Men jag tycker att det här är spännande för att det finns 2 skolor. En del säger att D-vitamin ska man inte ens ta. Det är bara ljuskvitto. En del säger att det är jätteviktigt. Och jag tror sanningen ligger mitt emellan. Så det har en funktion, men man kan inte ersätta solen med det, så att säga. Ja, just det. Ja, men det är jättebra. Ja, vi pratar ju väldigt mycket om det här med D-vitaminintaget vinterhalvåret. Det är ju en av förklaringarna till att vi är benskörast i världen här i Norden. Det är ju klimatet. Och återigen kan ju ljuset och rödljus vara intressant nu. Ja, och jag ser ju rödljusterapi som en slags kosttillskott av solljus. Du får ju 2 våglängder, eller i det här fallet nu om vi pratar om er panel, kanske 4 våglängder, men alla är av samma typ. Du får 2 typer av ljus. Då är det nära infrarött ljus och eller rött ljus. Det är som D-vitamin ungefär. Om man jämför då rent biologiskt vad som händer. Anton? Jag förstår att det finns massa frågor. Vi tänker, ska vi släppa in ett par stycken nu? Och sen sparar vi resten. Fredrik har lovat att sitta kvar. Ja, jag är kvar. Han är kvar. Ingenstans. Så om du vill ge oss 1 eller 2 här så ger vi dem till Fredrik.
Vilken watt och infraröd lampor som satt? Frågan, jag repeterar den. Vilken watt ska en infraröd lampa ha? Ja, det handlar alltså om effekten på lampan. Och det handlar egentligen om vad man har för plånbok. Så enkelt är det. Ju mer desto bättre. Och jag har ju själv 1500 watt, 1500 watt på min hemma. Och den funkar bra för mig. Då kör jag den kanske då en kvart, 20 minuter. Den ni pratar om, den har ju 3000 watt. Det är därför 10 minuter räcker. 5 minuter framsida, 5 minuter baksida, sen går man hem. Så det handlar egentligen om hur mycket pengar man kan lägga på det här. Men även en lampa med 400 watt, som också finns, som kostar nästan ingenting i jämförelse, den är ju jättebra. Kan vara värt att nämna då, vad kostar det för att få tag i en produkt som kommer kunna hjälpa? Ja, det är så här att går man på de bra produkterna som är certifierade, har garantier och är testade, CE-märkta, allt sånt där, då får du en bra liten lampa för kanske 5 000 kronor. Och sen går det sakta uppåt. Det finns 6, 7, 8, 9. Den jag har hemma ligger väl på 14 tror jag. Men med det sagt så har de 50 000 timmars brintid. Det kan stå på dygnet runt i 18 år. Så de håller länge. Och de drar nästan ingen el. Så det är väldigt ekonomiskt. Har väl köpt den, då är det väldigt ekonomiskt. Och tar ni in en sån lampa, den kommer ju stå tuffa för evigheter. Vi har sålt såna lampor till typ Sturebadet och de här stora spanläggningarna. Och de bara rullar på. Ja, det var faktiskt en fråga jag hade. Bra att du nämnde. Vart finns Nutrilite idag? Nutrilite är ganska ungt, precis som ni är. Vi startade 2022. Så vi har funnits då i 3 år snart. 2 år i alla fall aktivt så. Men det innebär att vi har ju sålt till en del ställen, men det är ju inte jättemånga. Men det är som till exempel Hotell Tylösand, Hagabadet i Göteborg, Sturebadet i Stockholm till exempel. Men sen säljer vi också till olika privatpersoner. Men min dröm är att få komma in här. Speciellt med den som vi är helt ensam om. För vi pratar ju om röjsterapi. Men den vi pratar om för er, det är egentligen blackline. Och det är ju röjsterapi, men det här osynliga, närinfraröda ljuset. Och den är vi ensamma om i världen. Det finns ingen som har en sån portabel närinfraröd panel. Den har vi själva tagit fram. Och att få in den hos er, som kommer hit och testa den, det är ju min dröm. Så att det vore ju jätteroligt. Men vi är unga, men vi vet vad vi gör och det är produkter som verkligen funkar. Folk känner av det här. Och det ska nämna också det när vi pratar smärta. Det finns ganska mycket studier kring det här. Och nära infrarött ljus har man sett att om du får en behandling av det så motsvarar ungefär 2 Alvedon i smärtlindring. Och slutsatsen i studien var att det var till och med ett bättre alternativ än läkemedel i det här fallet. Eftersom det gav inga biverkningar, ingen sänkt smärttröskel och sådär. Så det är väldigt intressant. Du är fantastisk, Fredrik. Låt oss ta en till fråga till. Kontraindikationer. Pacemaker, muskulär dystrofi, psoriasis. Jag repeterar frågan. Vad finns det för tydliga kontraindikationer när det kommer till rödljus? Flera av våra medlemmar har pacemakers, muskeldystrofi liknande. Då är det så här att jag kan en del. Jag har lärt mig så mycket jag kunnat på 5 år. Jag kan inte allt. Så det dyker upp bland saker som jag inte kan svara på. Som pacemaker var en sån fråga. Och då har jag då helt enkelt min mentor i det här. En läkare som då kan väldigt mycket. Och han kan räkna ut och han har koll på det här. Och han har kommit fram till att pacemaker, inga problem. Däremot högenergilaserapparater, då kan det här EMF-fältet störa pacemaker. Men de här svaga lamporna som vi har, ingen fara. Och det är många som använder det då. Det är positivt, med tanke på att vi har en hel del medlemmar med det. Ja, precis. Och muskeldystrofi, inga problem, snarare tvärtom. För en sak som det här gör, det är att det påverkar immunförsvaret. Och vi har bland annat våra makrofager som är en immuncell som styr väldigt mycket. Som dels kan styra inflammationer, muskelnedbrytning och så. Och det man ser är att man får mindre av den typ som kallas för M1 och mer av M2. Och den gynnar muskeltillväxt. Det är därför de här IVA-patienterna blir starkare när de fick rödljus. Så jag tror att det till och med kan vara en liksom verkligen viktig indikation här. Har du tappat muskler, kör på. Du behöver mer rödljus. Och sen rätt kost och träning förstås också. Just det. Vi tar en till, Anton. Sådana här hudåkommor då tänker jag som psoriasis jag nämnde och eksem. Ja, psoriasis, inga problem. Där är det till och med så att jag skulle rekommendera en del UV, blått ljus också. Och det har inte vi, men det finns andra lampor som har det. För att du behöver det här högenergiska, du behöver som en sån, nästan som en cellgiftseffekt. Att du tar koll på de här cellerna, får dem förnya sig. Och det tillsammans med rött ljus och närinfrarött ljus, då kommer du få en jättebra effekt. Och egentligen pratar jag om solen. Det är det man ska få när man har psoriasis. Det är det bästa. Ja, jag själv hade eksem när jag var liten och jag fick faktiskt UVB-behandling. Och då tar man ju bara en våglängd. Och jag skulle säga att du skulle behöva allt egentligen. Och nästan alla psoriatiker blir bättre i solen, de märker ju det. Just det. Cancerceller är mycket svårare.
Cancerceller, hur påverkas de av rödljus? Det är så här att cancer är en komplex sjukdom. Det finns mycket individuella aspekter i det här. Så jag har ju valt att vara väldigt försiktig när jag uttalar mig om detta. Och har man cancer ska man inte tro att rödljusterapi kan bota. Så är det inte. Men vi vet att de som solar mycket, de har ju en kraftigt reducerad risk för cancer generellt. Det finns en svensk studie som pågått nu i 25 år. Den kallas för MISS-studien. Och att vi inte har hört om det här mer än vi gjort är helt enkelt en skandal. Men det visar sig att kvinnor i Sverige som solar mycket har ungefär 40% lägre risk att dö av cancer än kvinnor som solar lite. Helt konstigt. Det är sinnessjukt. Ja. Och det finns ingen kost i världen som kan ge 40% reduktion i cancerdöd. Risken för hjärt-kärlsjukdomar ska säga att dö av det är en halverad risk. Och att dö av övrigt, autoimmunitet, infektioner och sånt, den är 70% lägre. Det är helt otroliga siffror. Och det här stöds av andra studier också, det är inte bara den här i Sverige. Men det innebär att ljus är bra mot risken att dö av cancer. Sen är problemet då, kan man säga att rödljusterapi kan hjälpa? Det vet vi inte. Däremot så använder man det ofta mot biverkningar. Alltså när man får strålbehandling och så. Om man får till exempel strålbehandling om man har munhålecancer, då ser man en klar förbättrad överlevnad. Eftersom du kan börja äta tidigare. Du kan komma tillbaka tidigare. Men sen ser man också faktiskt att de här makrofagerna som vi pratar om, de är ju väldigt duktiga på att äta upp tumörceller. På mitt LinkedIn har jag lagt in en sån liten nanovideo där man filmat makrofager när den äter helt enkelt lymfcancerceller. Det är helt sjukt. Den bara gluffar i sig och helt enkelt tar och löser upp de här till ingenting. Så från att vara dödliga celler så blir de bara byggstenar för kroppen. Så jag tror att jag kan med gott samvete säga att det är i alla fall ingen kontraindikation om man har cancer att använda rödljusterapi. Men det är inget som kommer bota en. Så ska jag säga. Hur mycket används rödljus inom vården idag världen över? Globalt sett börjar röra på sig. USA en del, i forna östblocket en hel del. Polackerna har varit duktiga och så, men i Sverige nästan ingenting. Och det är, säg så här, jag tror att det helt enkelt, det är svårt att patentera detta. Det är svårt att hitta en lönsamhet i det som gör att det är värt för någon att satsa brett på det. Men det kommer att sippra in. När de här studierna på IVA-patienterna kommer, när man ser att människor använder det här och blir bra i mångt och mycket. Mycket bättre i alla fall. Kan minska medicinering och sånt. Så ge oss 10 år. Då tror jag att det är en stor skillnad. Och min dröm, förutom att komma in här förstås, det är att varje vårdcentral har såna lampor. Som vem som helst får gå in och köra när de vill, kostnadsfritt. Du skulle sänka priserna eller kostnaderna för vården enormt. Du skulle få ner köerna enormt. Människor skulle må mycket bättre. Speciellt där i december, januari när det är som värst. Mycket intressant. Vi släpper in det igen om en 40-45 minuter. Så ska jag och Malin nu borra ner oss ordentligt i osteoblaster, osteoklaster och kroppens funktioner när det kommer till skelett och hur det utvecklas. Så du får lite rast. Tack så mycket. En stund. Tack Fredrik. Ses snart igen. Ja. Tack. Så fortsätt skriva in frågor till Fredrik. Och om ni tycker att det här med rödljus verkar intressant och ta in hos oss så får ni gärna ge en kommentar på det också. Då ska vi återgå till våran presentation här. Sådär. Okej Malin. Spännande. Japp. Man lär sig hela livet. Ja, verkligen. Jag tycker att det här är jättekul. Som något nytt och nyttigt. Nyfiken och öppen ska man alltid vara. Och det är vi här på OsteoStrong. Vi hoppar vidare direkt här. Och vi nämnde studier som har genomförts på OsteoStrong. Och den svenska då, som du i allra högsta grad har varit med och bidragit till att KI fått upp ögonen för oss och till slut beslutade sig att titta på vår metod. Vad kan du säga kort om studien, hur den är utformad och vad kommer vi få svar på? Ja, den är utformad så att man har valt att jämföra 2 olika träningsformer. Och då är det då träning på OsteoStrong eller belastning eller träning-belastning med en fysioterapeut i gruppträning på GH. Och det är den normala träningsformen som man får utskrivet om man har fått en benskörhetsfraktur och ska komma tillbaka till ett normalt liv igen kan man säga, stärka sitt skelett. Så det här är en möjlighet för OsteoStrong att visa att vi är minst lika bra som en redan godkänd eller man ska säga använd metod. Och det är också därför den här studien är unik, därför att det finns ingen annan studie där man har jämfört 2 olika träningsmetoder.
mot varandra. Utan den man brukar göra är att man använder en ny typ av träning och så jämför man det mot någon som inte tränar. Och det är ganska lätt att visa att man blir bättre av att träna. För det vet vi alla att man mår bättre av att röra på sig och man blir gladare och allt möjligt. Det är oftast den frågan vi får när någon kommer till oss första gången. Men jag går ju redan på gymmet eller jag simmar ju och cyklar ju. Varför ska jag komma till OsteoStrong? Just det. Och då kan man väl med den här studiens hjälp kunna se att dels att man kan använda det som ett komplement eller istället för. Det är inte alla som kan springa, hoppa, rulla, klättra. Nej. Och sen kommer vi säkert kunna se att vi i många fall också kan matcha och kanske till och med överprestera här. Ja, och vi har en subgrupp också i den här stora studien där vi då även mäter effekten om man står på medicin redan och lägger till träning. Just det. Så att vi kommer få svar på både hur det är att göra de här 2 olika träningsformerna utan medicin men också med medicin. Så att det finns flera lager i den här studien som kommer vara otroligt spännande att titta på. Så september. Japp. Därifrån kommer vi kunna dela mer information om resultat. Väldigt kort då om den grekiska studien, Malin. Ja, de har ju visat lite där jag var inne på att om man tränar då på OsteoStrong, belastar sitt skelett, så får man då bättre effekt på bendensiteten än om man inte tränar. Och det gäller då både för om man står på medicin eller om man inte står på medicin. Så även om man tar medicin så får man ytterligare bättre effekt om man dessutom lägger på belastning hos OsteoStrong. Fantastiskt resultat för oss. Ja, väldigt, väldigt kul att de genomför den här studien och den är nästan lika stor som våra. Så många medlemmar som var med. Ja. Och det vi ska prata om idag, det är alltså vad de här studierna har kunnat visa och kommer kunna visa vad vi kan göra. Och du som lyssnar nu för första gången, skulle du vara intresserad av att ha lite mer energi? Hand upp. Är det någon som vill ha lite mer energi? Ja, bra, där kommer händerna. Bra, ni är med fortfarande. Härligt, många händer som kommer upp. Självklart vill ni ha det. Och skelettet är en av de mest grundläggande faktorerna till hur stark du är idag. Det är liksom begränsningen för hur starka muskler du kan ha, hur friska leder du har. Så fort skelettet börjar tappa i kvalitet så kommer det ha påverkan på hela din rörelseapparat. Vi kommer prata mycket om idag hur du kan öka din bendensitet. För visst är det så, Malin, att sägen om att skelett inte kan öka i bentäthet utan bara reduceras i takt inte är sann. Nej, precis. Det är ju, ben är en levande vävnad så man kan påverka det hela livet. Så man kan absolut få benet att växa sig starkare. Muskelstyrka har vi väldigt god effekt på, kommer ni få lära er idag. Och att kunna göra det på kort tid med väldigt låg skaderisk, det är vår stora fördel. Förbättrad balans. Om det är någon av er som lyssnar idag som känner att balansen inte är på topp så har ni kommit helt rätt. Hållning, längd. Ja, precis, får vi sträcka på oss här. Just att ge kroppen stadga och behålla längden kan vi hjälpa till med. Vi har medlemmar idag som är längre än när de började hos oss. Värk. Är det någon av er som lyssnar på den här föreläsningen idag som inte har ont någonstans? Hand upp. Ja, ett par stycken. Bra, grattis till er. Det är ju nästan så att ni skulle få komma och hålla i föreläsningen nu. För ni gör ju någonting exceptionellt som många av de här 1000 som lyssnar idag inte har lyckats med. Och jag är en av dem. Jag har förslitningar, jag har värk, jag behöver ta hand om mina knän, mina fotleder, min rygg. Det fina är att när jag gör det, när jag ger kroppen hjälp, positiva stimulin, så har jag inte ont. Men när jag slarvar med min rehab och min träning så får jag ont. Och vi kan alltså hjälpa till här. Vi har många som kommer till oss med svår artrosvärk, ledvärk, muskelvärk. Vi kan också reducera risken för fall och skador. Och vi har också dokumenterad effekt på ert blodsocker. Det är också en sån sak som den svenska studien tittar på. Just det, där kan vi också fråga Fredrik om. Just det ska vi prata om. Vi har en hel del diabetiker och det är framförallt typ 2 diabetes då som vi kan ha effekt på. Så skelettet förändrar hela din rörelseapparat. Det är det vi ska prata om idag. Vi jobbar ju med mätningar. Alla ni som är med live idag har möjlighet att ta del av en månads medlemskap med oss. En första månad för att ta del av osteogenic loading som vi jobbar med och får då en kostnadsfri ultraljudsmätning med inkluderande konsultation och rekommendation vidare.
Det här är en mätmetod som du var med och valde ut till oss, Malin. Vad är det för typ av mätning? Vad säger den och vad säger den inte? Ja, vi mäter ju bendensiteten med hjälp av ultraljud på sjukhuset eller någon av de här privata enheterna, så mäter man nu med röntgen. Och för att använda röntgen så behöver man ha speciella tillstånd. Det är en sak, och så man behöver ha ett specifikt rum, och man behöver också mäta hela kroppen eller lägga sig ner. Här gör vi väldigt enkelt för oss och använder då en ultraljudsmaskin där det räcker att man tar av sig skor och strumpor, och så sätter man ner hälen i den här maskinen som ni ser på bilden. Och under någon minut bara som mätningen tar så sitter man blickstilla, och då får man ett mått på hur benet ser ut i hälen. Och man får en kurva som är likt den som ni ser på bilden nu. Där man då kan få ett värde på hur skelettet mår. Den här värdet som man får är inte tillräckligt bra för att ställa en diagnos, utan då behöver man göra en röntgen. Men den är tillräckligt bra för att förstå om man behöver göra någonting för att skelettet ska må bättre. Hälbenet ger en ganska bra indikation på hur det ser ut i höften, och höften mäter man med röntgen på sjukhuset. Och den ni ser på bilden där är det då en bild med ett grönt fält. Här har man sin fyrkant där som är då mätvärdet för hälen. Har man det på grönt så har man ingen benskörhet eller försvagat skelett. Är man däremot på gult, som just den här bilden visar, då så har man någonting som heter osteopeni, och det är ju lite förstadiet till benskörhet. Alltså man har ett försvagat skelett. Det är inte så svagt så att man får en diagnos som är benskörhet, men man ligger i ett område där man då både kan påverka uppåt och neråt såklart. Och är man på rött så har man då benskörhet i det här fallet. Så här har vi ju hjälpt många vidare. För att de flesta av er hur många av er har mätt er bentäthet någon gång tidigare? Hand upp. Av 1000 stycken så är det inte mer än kanske en 10, 15, 20% som räcker upp handen nu. Och det betyder att vi har ett mörkertal. Och du som inte har mätt din bentäthet kan ju säkert ha en tanke om att nej, men jag känner mig inte benskör. Men utan att mäta så vet vi inte. Och vi fångar varje dag nya mätningar hos oss som förvånar. Och som tur var då har skett. Att man mäter gör att du kan agera och förebygga. Så att mäta är verkligen något vi rekommenderar. Och det här T-scoret då som man får ut på den här mätningen. Det är kopplat till... Ja, risken för att man ska få en fraktur eller Så om man då har en normal benstomme, då har man då T-score ner till minus 1,0. Men har man då minus 1,0 har man en fördubblad risk att bryta sig. Och då kommer vi in i det här gula området. Och det gula är från minus 1,0 till minus 2,5. Och där ser man att det är inte så att det dubblas, utan det blir en exponentiellt förhöjd risk när man börjar närma sig minus 2,5, som är då precis gränsen mellan gul och röd. Och är skelettet ännu svagare så har man då väldigt hög risk att bryta sig jämfört med normal benstomme. Så många av er som lyssnar på det här idag har ju er hälmätning i slutet på det gröna området eller i början på det gula, och ni resonerar ju så i dialog med oss att det är bra att göra någonting nu istället för att vänta lite grann och liksom få gå från 2 till 4 gånger förhöjd frakturrisk på en 5-årsperiod kanske. Så att agera i tid är någonting vi vill hjälpa till med och förebygga frakturer. Ja, det är också läskigt om man väl har fått en fraktur. Är det ju läskigt att ta i, och man blir kanske lite försiktig och rädd. Så att det är väldigt bra tips att börja i tid. Och apropå tips, så i slutändan så rekommenderar vi alla att utföra en DEXA-mätning i kombination med den här ultraljudsmätningen. Därför samarbetar vi med BMC idag som befinner sig i Stockholm. Nu är ni som lyssnar in från hela Sverige, från nordligaste breddgraden till sydligaste, och ni märker att vi finns i vissa delar av Sverige idag, men vi växer hela tiden. Och idag kan du som medlem göra en helkroppsröntgen väldigt, väldigt billigt tillsammans med våra samarbetspartner
BMC som finns i Stockholm. Och där får man då, vad får man då? Ja, då får du en röntgenundersökning på höften och de 4 understa ländryggskotorna. Så L5, L4, L2, L1 brukar det vara. Men är inte skelettet lika starkt överallt, Malin? Nej, det är inte det, utan det beror på hur man belastar. Så att på de ställena i kroppen man belastar mer har man oftast ett starkare skelett. Och på de ställena i kroppen man belastar mindre har man oftast ett svagare skelett. Men med det sagt så är det ju på vissa ställen där man verkligen belastar mycket, som speciellt i höften, behöver ju ha ett väldigt starkt skelett. Man brukar prata om att när man går ner för en trappa belastar man höften någonstans mellan 7 till 9 gånger ens kroppsvikt. Så blir det lite försvagat där så är det ju stor risk att man vid något fall bryter den. Och det är därför som man också gör den här röntgenundersökningen precis i höften och ländryggen. För där är oftast där som man bryter sig på grund av benskörhet. Och det är där de mest allvarliga frakturerna sker också. Så vi rekommenderar våra medlemmar, vi tvingar ingen, men vi rekommenderar dem att mäta det här var 18:e månad. Just det. För att få nya mätvärden och data. Så att är du en medlem idag som ännu inte har gjort den här helkroppsröntgen så kan det vara något att fundera på och prata med oss när du kommer in till oss nästa vecka. Eller på ditt nästa besök. Tips också för er som har långt till Stockholm och känner att åka dit till BMC för att få den här kanske inte är någonting som jag vill, men om ni gör en hälmätning hos oss då med ultraljud och får ett mätvärde så kan det vara lättare att komma in på vårdcentralen eller någon annan vårdinrättning och säga jag har mätt, men jag har inte mätt med röntgen, jag mätte med ultraljud, men jag har ett värde som jag skulle vilja verifiera med röntgen. Just det. Så då kan man antagligen komma in bättre. För kommer man till vårdcentralen och bara säger hej, jag vill ha en röntgen, så kommer de att säga nej. Oftast. Oftast. Det är oftast till mig säger de nej. Ja. Så Och då är du ändå Malin Nilsson. Ja. Där ser man. Benmassan försvinner med åldern. Vad handlar det här om, Malin? Ja, men det är helt naturligt åldrande av kroppen. Så att muskelmassa och benmassa försvinner med åldern. Precis som det står här i rubriken. Och som man ser på bilderna då, så har man liksom sin starkaste kropp någonstans runt 30-årsåldern. Då är benmassan på sitt maxvärde. Och efter det så förvaltar man det skelettet som man har liksom lyckats bygga upp. Under de första perioden av livet har man en hormonsammansättning och man växer och sådär. Så då är det helt naturligt att man bygger upp sin kropp. Men sen med åldern då så förvaltar man det bara. Här som vi var inne på tidigare så är det ju faktiskt så att det går att påverka under hela livslängden sitt skelett. Men viktigt som jag vill att ni uppmärksammar på den här bilden är ju att den rosa kurvan som är kvinnor i det här fallet skiljer sig från den blåa kurvan som är män. Med att det blir en ordentlig nedförsbacke där någonstans efter 50-årsåldern för oss kvinnor. Och det har att göra med att vi går in i klimakteriet. Och i klimakteriet så sker en väldig omställning i den hormonbalans som man har i kroppen. Det är mindre östrogen och östrogenet har en effekt på balansen mellan benätarceller och benbyggarceller. Så benätarna äter snabbare än vad benbyggarna gör. Och där kan man påverka det genom att belasta skelettet under den här perioden extra. Man kan också påverka med olika kosttillskott kan man göra och även hormontillskott. Men det är väldigt viktigt att ta reda på ens bentäthetsmätvärde även före klimakteriet, för att det kan vara väldigt stor skillnad på de här 5-10 åren mellan 50 och 60. Man ser ju att det skiljer lite mellan män och kvinnor där och som sagt, och vi män har också en övergångsålder, men den kickar in mycket senare i livet. Så jag som man kan räkna med att tappa mitt testosteron i större mängd sådär runt 70 kanske. Ja. Medan kvinnan kliver in redan vid 50. Sen vill jag stryka under där också det som står överst, att liksom muskelstyrkan försvinner med åldern. Och det har ju primärt att göra med att skelettet försvagas och vårt nervsystem går in och balanserar upp muskelstyrkan hela tiden så att den rimmar med vad skelettet tål att bära. Det finns ingen av oss som lyssnar på den här föreläsningen ikväll som har starkare muskler på kroppen än vad ert skelett tål att bära upp.
Och i takt med att skelettet åldras så kommer ni alltså att försvagas muskulärt. Därför har vi ytterligare liksom en stark anledning till att underhålla skelettet och ta hand om det i tidig ålder och sen förvalta det väl. Ja, visst. Och den där kurvan slutar vid 100, men vi hoppas ju att vi ska kunna bli några år äldre än 100. Vi har många medlemmar som börjar närma sig 100 nu. Vi har haft medlemmar över 100 års ålder hos oss. Och de har ambitioner om att vara friska och starka så länge de kan. Och det är väldigt inspirerande. Här då Malin, här ser vi 2 bilder på skelett i genomskärning, va? Ja, precis. Det här är då, det kan vara hälbenet i genomskärning eller en ryggkota i genomskärning. Och så här ser benet ut inuti. Men när man tänker sig benet, ett hundben, så där vita hårda som är ytterst. Det är bara som den där gula ringen allra ytterst på de här bilderna också. Det är som ett skal. Och det heter skalben på svenska. Och inuti heter det då spongiöst ben. Och det är som en tvättsvamp, liksom en sponge heter det på engelska då. Och när man är frisk och stark och har ett skelett som har ett T-score -1 eller högre, då ser det ut som 30-åringens ben där. Man har mycket av det här spongiösa benet och de här håligheterna är inte så stora. Men ju äldre man blir och ju mer benskör man blir så får man då mindre och mindre av det spongiösa benet och de här trabeklerna som det heter, det gula ni ser, blir tunnare och tunnare. Så om man bara ser de här 2 bilderna är det ganska enkelt att förstå att om jag smockar till den ena, den 50-åringens ben, så krasar det mycket enklare än 30-åringens ben. Jag brukar använda den här träpinnen som ett exempel. Där ni har träpinnen som 30-åringen, det är en frisk trägren. En ung, frisk trägren. Ni vet att den är seg. Det ska mycket till om ni vill lyckas knäcka den. Samma trägren 20, 30, 40 år senare kan ha samma tjocklek. Men när vi ger oss på den så knäcker den sig sådär. Just det. Så att den har tappat elasticitet och bäring. Så kan man väl likna skelettet vid lite grann. Ja, och det, Fredrik var inne lite grann på det också. Att det är gula, förutom mineral då, benmineral som mäts med röntgen eller som vi mäter med ultraljud. Så innehåller det spongiösa benet också ganska mycket kollagen. Så kan man påverka kollagenbildning så har man bindning av det även i skelettet. Just det. Och summa summarum då Malin, varför blir vissa bensköra och andra inte? Vad är det som har hänt i kroppen? Ja, vi har nämnt åldern, man är äldre, man rör sig mindre, man utmanar inte kroppen på samma sätt och då behövs ju inte heller skelettstyrkan på samma sätt. Så det är en del till varför man blir benskör. Man har könshormonerna som styr det här, så ju äldre man blir och man har nedgång i könshormonproduktion så kommer det också påverka benätarceller och benbyggarceller. Sen finns det en ärftlighet i det här med benskörhet. Och vet man med sig att man hade en äldre släkting, mamma eller mormor eller så, som bröt sig tidigt så kan det vara värt att titta lite extra på sin egen skeletthälsa, hur det ser ut. För det kan finnas ganska stor faktor av ärftlighet där. Stillasittande livsstil har vi varit inne på. Om man sitter stilla så jobbar man varken med muskler eller med skelett. Är det någon av er som lyssnar idag som har en stillasittande livsstil? Brukar inte vara det. Brukar inte vara många på våra föreläsningar. Det kanske är för de som lyssnar här är väldigt intresserade och pålästa och vet att man ska röra sig också såklart. Det finns ju en anledning till att ni är med här ikväll för att ni är lite framåtlutade och vill förhoppningsvis ta hand om er själva. Men det är otroligt viktigt att aldrig sluta röra på sig, sluta belasta kroppen. Nej, precis. Det är ju bra även för huvudet. Man blir piggare av att röra på sig helt enkelt. Man blir gladare oftast. Ja, det är också en del riskfaktorer. Alkohol och rökning är inte bra för benbyggandet. Och vissa mediciner bryter också ner skelett, bland annat kortison. Då. Och då är det då kortison i form av tabletter som man behöver äta under en längre period. Vi brukar prata om 3 månader. Så kortisonspray som man tar för astma eller så, eller kortisonsalver för eksem har inte den här effekten på skelett. Men just om man står på kortisontabletter under en längre period än 3 månader brukar påverka. Levaxinbehandlingar. Ja, Levaxin är ett läkemedel som gör att
sköldkörteln ska öka sin produktion, och sköldkörteln kan då också bryta ner skelett för att frisätter kalcium i blodet. Så under tiden man ställer in Levaxin-dosen kan det vara så att man då men det finns en risk att man under en kortare period bryter ner mer skelett. Men sen när den väl är inställd ska det inte påverka. Nej. Man skulle väl kunna lägga till näringsbrist på den här Ja, också, va? absolut. Det kommer väl på nästa slide. Tänker jag. Ja, det kanske det gör. Vad kan man göra? Ja, kan du ta den då, Jonas? Ja, gärna det. Det här är ju vad vi brinner för, och det är egentligen det budskapet ni ska ta med er härifrån idag. Vad är lösningen på utmaningen med ett åldrande skelett? Och överst har du satt, Malin, hög belastning. Det är vad du absolut vill trycka på här. Och då är frågan hur tung belastningen behöver vara, och hur ska jag kunna utsätta min kropp för tung belastning när jag har ont i knäna, när jag har spinalstenos, när jag har svag balans, när jag är rädd för att göra illa mig och så vidare. Vi ska komma till det alldeles strax då, där OsteoStrong har en fantastisk lösning på det här. Näringsrik kost, där kom det. Ja. Vi pratade ju, ni som var med och lyssnade på Bertil senast, när Holistic var med och presenterades som en ny samarbetspartner till oss, så fick vi lära oss allt och lite till om vikten av att stoppa i sig riktig mat och att det verkligen gör skillnad i vad vi stoppar i oss. Och skelettet är inget undantag. Vi kan bygga upp vårt skelett med rätt näring, och vi kan också bryta ner vår kropp väldigt snabbt med felaktig kost. Och där pratade ju Bertil väldigt mycket om K2, D-vitamin. Han tryckte väldigt mycket på magnesiumets vikt, och sen kalciumet såklart. Som en av de här 4 komponenterna som ska in i benmatrisen, och hur de samarbetar. Just det. Och risken att stoppa i sig mycket kalcium till exempel utan att ha K2 och D-vitamin på rätt nivåer, vad det kunde skapa för problematik. Om du inte lyssnade och var med oss för en månad sedan, så gå gärna in på YouTube på OsteoStrong Sverige. Det är 3 timmar inspelat med oss och Bertil när vi borrar ner oss på det här området. Så vi kommer inte ägna mer tid åt det nu idag. Titta, där står det solljus också inom parentes. Det hade Fredrik gillat. Ja, det är ju en av de absolut bästa källorna till hälsosamt intag av D-vitamin då framför allt. Och det är ju utmaningen för oss här i Norden halvårsvis. Mediciner finns det också på det här området. Ja. Vad kan de göra för oss, mediciner? Ja, de mediciner som man oftast får här i vårt land är då bisfosfonat eller denosumab som är en antikropp. Och de kommer i olika former, Aclasta, Prolia och så vidare, alendronat. De bromsar benätarcellerna så att de inte äter så mycket, och då har benbyggarna mera tid på sig att bygga skelett. Det är de här 2 som är på bilden där, va? Just det. Benätarna är de som är större, som är till vänster. Och benbyggarna är de mindre till höger. Så benätarna kommer först, lägger sig liksom som ett paraply, sen utsöndrar lite syra som bryter ner skelettet och tar bort allt gammalt. För det här måste ske. Man måste bryta ner skelett och bygga nytt hela tiden. För en skelett byts ut under en 7-årsperiod ungefär. Så give or take. Var ni med där? Alltså på 7 år så har du bytt ut varenda cell i ditt skelett mot nya. Så det skelettet som du har med dig till den här föreläsningen nu hade du ingenting av för 7 år sedan i regel. Och om 7 år så kommer du ha ett helt nytt skelett ytterligare då. Du kommer att ha bytt ut varenda cell. Det här pågår alltså hela ditt liv. Och för mig blev det en riktig sån här aha-upplevelse om att okej, jag kan inte leva på gamla meriter. Nej. Jag kan inte säga att jag var aktiv som 20-åring när jag är 50 och tror att skelettet fortfarande ska vara tipptopp om jag har slutat röra på mig och slutat ge kroppen näring. Det är verkligen något ni ska ta till er. Och bara för att summera hur viktig belastning är, så tar vi astronauterna som mitt favoritexempel här. Astronauter, män och kvinnor som vi skickar upp i rymden, atleter, vältränade, friska män och kvinnor i sina bästa år, försvagas något enormt när de är i rymden fysiskt. De tappar muskelstyrka, de tappar balans, de får svag cirkulation och de förlorar bentäthet med närmare 3% i månaden när de befinner sig i rymden. Det är värre än klimakteriet. Det är värre än klimakteriet. Det här har de ju nu fångat upp
NASA och de som jobbar med rymdfärder och sätter sina astronauter i träningsprogram uppe i raketerna. Och gissa vad? Den typen av belastning som de ägnar sig åt i rymdraketen påminner väldigt, väldigt mycket om det Osteostrong jobbar med. Det är statiska drag och tryck i biomekaniskt optimerade positioner. Och det är det ni kommer få chansen att prova på med oss till att börja med en första månad då, när ni blir medlemmar här enligt erbjudandet som ni har idag. Och här ser vi ytterligare då hur belastning kan graderas utifrån olika aktiviteter och vad som funkar och inte. Bland annat. Vi har även med medicinering och så här. Men om man då tittar här, Malin, över 12 månaders period så går det lite olika bra för olika grupper här. Ja. Och de det går sämst för längst ner till vänster på grafen, det är de som är fysiskt inaktiva. Nu var ju inte det så många av er som lyssnar här idag och det är bra. Men om du känner någon som är fysiskt inaktiv och som du vet äter en svag kost, en dålig kost och kanske inte utomhus så mycket, så kan den personen befinna sig i den kategorin till vänster där du förlorar din bentäthet upp mot närmare 3% om året. Och då går det fort. Ja. På 10 år har du tappat 30%. Det är inte den gruppen du vill tillhöra. Nästa grupp är precis lika inaktiv. No activity står det där. Men de har näring och solljus på hög nivå. Året runt. Då halverar du din nedbrytningstakt av ditt skelett, ser man där, till ungefär 1% per år. Och det är där de flesta befinner sig. De har en ganska låg fysisk aktivitet eller en normal. Man går till jobbet, man kanske är på gymmet någon gång i veckan, man simmar på sommaren lite grann, cyklar och sådär. Då kan man räkna med att skelettet bryts ner med ungefär 1% per år. Promenader, mina damer och herrar, har inte heller visats vara tillräckligt stärkande för att skelettet från ett år till ett annat ska bli starkare och starkare och starkare. Utan det är också en aktivitet som är bromsande, som är jättenyttig och ni ska fortsätta med den. I tillägg till det så ska ni hitta någonting varje vecka som verkligen belastar skelettet tungt. Och då ser man det i de här staplarna lite mer åt höger, där då weight bearing exercise, alltså viktbärande träning, tunga lyft med vikter eller hopp och landning är ju det som forskningsstudier har visat kan ha effekt på skelettet. Så en atlet till exempel som en gymnast eller tyngdlyftare kommer att bygga sitt skelett starkare i sin aktivitet. Det vet vi redan och det visar den här stapeln där med någon procent per år. Det är fantastiskt att kunna öka sin bentäthet från ett år till ett annat. Skulle du vilja vara i den kategorin? Jajamän, absolut. Det är livsviktigt. Sen har man medicinerna där, eller hur? Vad ser man där, Malin då? Vad ger de ungefär per år? Ja, men det är de här bisfosfonaterna som jag pratade om. De ger någonstans upp mot 3% kan de ge. Oftast så ger de den effekten under de första 1,5 åren. Man får stå på en sån här medicin max 5 år. För sen måste man ha ett avbrott. För de här benätarna måste ju äta. Och man måste bilda ett nytt skelett. Annars blir skelettet gammalt. Just det. Och då blir det skört. Av den anledningen. Som en max kanske 3,5% under en 5-årsperiod. Då. Just det. Och sen har vi nästa kategori läkemedel som det är ett hormonläkemedel. Det får man bara ta i 18 månader. Det är otroligt svårt att få det här i Sverige. Jag vet andra länder där de är mer generösa med det här läkemedlet. Men det är sköldkörtelhormon, bisköldkörtelhormon faktiskt. Så man får dagliga sprutor behöver man ta i 18 månader. Då kan man bygga uppåt 7% under den perioden. Ja. Ganska ovanlig, va? Ja, jag tror att väldigt få får den. Och sen har man då Osteostrong-metoden som vi ska gå in på nu då. Ja. Som har möjlighet att applicera ännu tyngre belastning på kroppen än vad tyngdlyftning eller elitgymnastik kan erbjuda till och med. På en ganska skör kropp. Ja. Det är en väldigt spännande kombination som vi erbjuder. Och vi ska gå in på det nu då. Hur vi då kallar det för we hack the system. Vi har alltså hittat ett sätt att komma runt den här utmaningen med hög belastning kontinuerligt. Genom våra patenterade maskiner. De finns alltså bara hos oss. Även om de ser ut som många maskiner på gymmet. Så beter de sig väldigt annorlunda. Och de mäter på kilogrammet den belastningen som du skapar tillsammans med oss varje vecka. Genom hela kroppen. Du arbetar i din starkaste position genom 4 apparater. Med din maximala muskelkraft. Utan impact och stötar.
Så det är alltså ett säkert sätt att göra det här på jämfört med det traditionella sättet som så skulle vara att hoppa eller lyfta då. Du får de här fördelarna med high impact och stötträning, men utan den uppenbara skaderisken. Du behöver inte byta om, vilket många uppskattar. Det är alltså både svettfritt och smärtfritt. Och du behöver bara göra det här stimulit en gång i veckan. Det är precis på det sättet de här studierna är designade med Karolinska och Grekland till exempel. Att de här som har tagit del av vår hjälp har alltså kommit en gång i veckan och guidats av oss som instruktörer varje vecka. Du gör alltså ingenting på egen hand. Tillsammans med de här belastande maskinerna så jobbar vi med vibrationsterapi med hjälp av Powerplate, som är de absolut mest sofistikerade maskinerna på marknaden idag, har jobbat längst, mest forskning med sig. Och det är alltså en harmoniserande vibration, en tredimensionell vibration som framförallt utvecklar din balans, din muskelstyrka, din cirkulation och din rörlighet. Det har väldigt god effekt på fascia, bindväv, smärtlindring. Så den här använder vi oss av innan och efter som en del av varje veckas besök hos oss. Fantastiskt, och vi skulle kunna prata väldigt länge om bara vibrationerna, men det får vi göra en annan gång. Så det vi kommer utveckla tillsammans med dig som medlem är din bentäthet med hjälp av osteogenic loading, högbelastande maskiner som går genom ryggrad, armar, ben, bröst. Och vi gör det också i syfte att förbättra din balans, som i alla de här 3 delarna som du ser på skärmen krävs att ha höga nivåer av för att ha en minimerad risk för skador och frakturer. Det räcker inte bara att ha ett friskt ben om du har väldigt svag balans och svaga muskler. Då löper du ändå stor risk att skada dig. Så vi jobbar med alla 3 delarna och vi ser en explosiv effekt på balansen för dig som idag upplever att det är en svaghet. Du kommer kunna snabbt tillsammans med oss mäta det här kontinuerligt och känna effekt av det. Det tror jag många av er som lyssnar idag som medlemmar vittnar om att balansen är en av de tydligaste effekterna tidigt. Muskelstyrkan vill jag verkligen lyfta fram. Dels för att den är så livsviktig att bibehålla. Det visar jättemycket forskning idag att du minimerar risken att utveckla de här vanligaste folksjukdomarna idag. Om du har en stark muskulatur så kommer du ligga i en kategori som utvecklar mycket mindre av den varan. Och vad gör du idag för att uppleva att du blir starkare från ett år till ett annat? Är det någon av er som lyssnar idag som känner att ni de 4 senaste åren har blivit starkare och starkare och starkare och starkare? Några av er har säkert gjort det, upplevt det, och då har ni gjort någonting. Ni har alltså jobbat med kroppen och utmanat den mer än vad den är van vid. Och det är det våra maskiner gör varje vecka. De tar en kropp som kan vara i 50 års ålder, 70 års ålder eller 90 års ålder på ett säkert sätt upp till det som kallas för muscle failure. Att du får ta i med full kraft. Och de allra flesta slutar med att ta i med full kraft vid ett givet tillfälle. Kanske när man passerar åldern 30 eller 35. Så när man har hunnit blivit 60, 70, 80 så har man, det var länge sedan. Och då händer det grejer i våra maskiner. Så det är häftigt att vi kan hjälpa till med det. Och benets livscykel kommer alltid att röra sig upp och ner beroende på hur er livsstil ser ut. Skulle ni sluta att äta nyttigt från och med idag och sitta mycket mer still eller bli sjuka så att ni måste ligga still under ett halvår, så kommer er bentäthet att sjunka kraftigt tillsammans med muskelstyrka, balans och kondition. Om ni sen blir tillfrisknar och börjar belasta kroppen igen, äter nyttigt, tar i tungt, belastar och gör saker, då kommer bentätheten att börja återhämta sig tillsammans med muskulatur, balanshållning. Så att det här är snittvärden och det är det vi kallar för osteostrong-resultat. Att börja använda kroppen tungt igen med vår hjälp kommer sätta den i en annan riktning fysiskt. Och ni som medlemmar vet ju hur det här går till. Du som aldrig har provat än kan vi bara varmt rekommendera nu att komma in och ta del av vår hjälp. Och ni ser ju på bilden här att vi har en flora av medlemmar. Allt ifrån de som står på händer till de som knappt tar sig in i lokalen för egen maskin. Det är män och kvinnor. Och på olika sätt så når de resultat med oss över lång tid. Vi har medlemmar som har varit med oss nu i 6-7 år. Och fortsätter att utveckla sin styrka och balans till exempel. Vissa av våra medlemmar är jättestarka idag. Några av de starkaste vi har i Sverige. Kalle såg jag var uppe och tävlade här igen här om natten. Okay. Så han går det bra för. Ja, han har gått här i Solna där vi sitter idag.
Vi har stavhoppare, boxare och sen har vi Aron Andersson som jag tror många känner igen från alla möjliga event. Men han dansade bland annat i tv här för några vintrar sedan. En föreläsare som är kanske mest bokad i Sverige. Vi kan titta hur det ser ut när han jobbar i våra maskiner. Och det som är gemensamt för alla våra medlemmar, oavsett om du är en av dem på bilderna här eller i en annan fysisk status idag, är att du kommer till oss för att utvecklas och bli ännu starkare, ännu friskare och bibehålla den kraften du har. Och så här ser det ut när Aron jobbar i våra maskiner. Ni ser hur han sitter i våran benpress och skapar något som heter osteogenic loading genom underkroppen. Här kan han, trots att han sitter i rullstol till vardags, applicera en belastning som liknar en sprinters. Han kommer upp i 500 kilos belastning i den här videon, vilket rimmar med om han skulle springa i full fart nerför en backe. Vilket han inte gör till vardags. Men eftersom våra maskiner erbjuder det stimulit varje vecka så tror hans nervsystem att han är uppe och springer. Och han börjar alltså bygga styrka i höftleden, i knäleden, i fotleden. Och han vittnar här om att han har mindre ont och känner sig starkare och piggare när han går hos oss regelbundet. Du kan också vara som Gudrun, 94 år. Och utveckla din styrka. Hon har gått hos oss när hon var 91. Och Gudrun är idag fysiskt starkare, bättre balans, rakare i ryggen och piggare i huvudet som du nämnde, Malin. Och det är tack vare att hon utsätter sin kropp för sitt liksom maximala en gång i veckan. Tillsammans med den vardagliga promenaden och det som hon annars också gör. Så får hon ett helt annat resultat. Så att vi har medlemmar som imponerar och inspirerar på alla nivåer. Och när du kommer till oss så känner vi oss väldigt trygga idag med vad det är för typ av resultat vi kommer att kunna erbjuda långsiktigt då. Bentäthet vet jag att många lyssnar in idag för att ni vill ha hjälp med. Men många kommer också vilja ha hjälp med smärtlindring eller muskelstyrka. Men om vi tittar lite grann på bentäthet och vad vi kan göra så har vi Agneta som ett strålande exempel på någon som har ökat sin bentäthet varje år. Som vi har mätt hennes fot. Och när hon kom in till sjukhuset efter knappt 2 år så hade hon inte längre konstaterad benskörhet i sina höfter. Och då har vi alltså lyckats öka belastningskravet på hennes höfter över en längre tid och hon är idag inte klassad som benskör. Fortfarande medlem hos oss idag. Kristina ville vi ta med idag för att visa att man också kan vara väldigt skör. Kristina har haft 4 kotkompressioner i ryggen, väldigt mycket värk, väldigt skeptisk till att börja hos oss. Hon kunde i många år ta del av våran hjälp och på så vis reducera värk och öka sin bentäthet successivt, vilket var, skulle jag säga, livsviktigt för henne. Och det där leendet kom fram lite oftare än till en början. Camilla, född 42, får en explosiv utveckling av sin bentäthet under första året. Men det är framförallt balansen som man kan känna av. Bentäthet känns ju inte så där direkt, det måste mätas. Men just den fysiska effekten är någonting som våra medlemmar gärna vill ha mer av. Anneli, en yngre tjej som blev benskör tidigt i livet, fick inom 2 års tid reda på att hon inte längre var benskör i ryggen efter ny mätning. Och då är det här utan medicinering, vill jag säga. Så det finns alltså en väg för den som kanske har ätit den medicineringen och inte får mer. Kanske inte kunde ta del av medicineringen av någon anledning. Och det går jättebra att kombinera med medicin om man skulle behöva det då, som studier redan har visat. Gunilla är ett exempel på en medlem som aldrig någonsin skulle gå in på ett gym. Hon kallar sig själv för latmask, stolt sådan också. Jag tycker det är larvigt och töntigt och jobbigt att vara på gymmet och har aldrig hittat liksom sin väg framåt när det kommer till träning. Men OsteoStrong funkar för henne då det är en gång i veckan, det är kort tid, hon behöver inte byta om, kan ta en kaffe, slå sig ner, umgås lite grann efteråt. Det tycker hon är rimligt. Och så har hon fått ett resultat som gör att hon inte längre är benskör. Så att det som är gemensamt för kvinnorna på de här bilderna är just att de har tagit sig till OsteoStrongs lokaler en gång i veckan under en lång period och således också förändrat sin fysik. Och det är vi väldigt, väldigt stolta över. Så det vi erbjuder dig som lyssnar nu är alltså att ta del av ett medlemskap som innehåller allt vi arbetar med under den första månad. Och vad innebär det då? Jo, ni kommer alltså få ta del av de här 4 högbelastande maskinerna som vi testade med Fredrik här lite tidigare också då. Där man får chansen att kontrollera att högbelasta armar, ben, ryggrad och höfter. Och maskinerna är återigen specifikt framtagen för den som behöver hjälp med sitt skelett men kanske redan är skör. Så det ska alltså vara ett säkert sätt att göra det här på. Du kommer få ta del av
vibrationsplattorna och det stimulit som vi erbjuder där med utveckling av balans och rörlighet och styrka. Det är grundpaketet och det ingår för er. På det så kommer ni utan extra kostnad få PEMT-behandling. Det är ett electromagnetic field. Det är alltså ett magnetiskt fält som går genom kroppen och påverkar mikrocirkulationen. Du får effekt på blodet och dess rörelse i kroppen och den syresättning som det kan ge, som är livsviktigt för våra cellers funktion då. Reducera smärta, svullnad och stödjer benbildning bland annat. Och det är därför vi jobbar med den. Och den är väldigt populär. Tillsammans med våra compression boots, en 15 minuters lymfmassage, lymfdränage. Hjälpa kroppen att frigöra den från gifter, slaggansamlingar och liknande. Känna sig lätt, smärtfri, rörlig efter en kvart. Det är våra medlemmar vittnar om då bland annat. Kommer också ingå för dig i det här erbjudandet. Tillsammans med att du får träffa våra certifierade instruktörer varje vecka. Du får alltså inte göra någonting på egen hand. De här står bakom den här gula väggen som vi sänder ifrån då. Och vi har haft en utbildning nyligen. Så att de är alltid på hugget och redo att ta hand om dig varje vecka. Så att du lämnas inte vind för våg i de här maskinerna. Utan du kommer in i en miljö som är väldigt kontrollerad och observant på just dig. Erbjudandet idag handlar om att ta del av en första månad med allt inkluderat för 999. Och med det sagt så kommer ni få en hel månads medlemskap. Det betyder att ni kommer in till oss vid 4 tillfällen, en gång i veckan. För det är så vi jobbar. Du får tillgång till PEMT-behandling inom det priset. Du får tillgång till lymfdränage med Normatec. Du har tillgång till Flex, vilket gör att du kan pausa det här medlemskapet och verkligen nyttja månaden fullt ut. Även om det skulle komma någonting emellan under månadens gång. Du får också tillgång till alla center då om du skulle vilja prova flera. Du betalar ingen startavgift som normalt sett täcker den timmen det tar för oss att ställa in alla maskiner och introducera dig i konceptet, utföra alla styrketester, balanstester, installera bokningsappar och så vidare. Allt det här får du i priset av 999. Du får också den här mätningen som bara den i sig har värdet av 999. Plus konsultationen som kommer till det då och vägvisning, rådgivning därefter då. Ingen bindningstid har du på den här första månaden, ingen uppsägningstid. Du ingår en hel timmes introduktion som sagt med balans och styrketester. Visst låter det bra, Malin? Ja. Vi har verkligen tagit ifrån tårna här och försökt göra det så gott vi kan. Ni kan starta det här medlemskapet inom 3 månader. Så ni kan starta det i juli, augusti, september. Så har man mycket på agendan närmsta veckorna, ja, då är vi bara tacksamma om ni skjuter lite på starten. För många kommer vilja starta nu och det går jättebra att starta senare. På detta har vi lagt 100% nöjdgaranti. Det betyder att vi vill bara jobba med dig om du är nöjd och det känns bra efter din första timme hos oss. Så du kan alltså ta del av erbjudandet idag via Swish på 999. Och du kan starta det här medlemskapet när det passar dig. Du kommer också få chansen att komma in och göra en hel timme med oss. Känna dig för, bekanta dig i lokalen, träffa oss. Skulle det av någon anledning inte kännas rätt för dig att gå vidare med det här medlemskapet så har du 100% nöjdgaranti, vilket gör att du kan ångra köpet, få pengarna tillbaka. Så att det finns ingenting som kan gå fel här i den här relationen. Och det är jätteskönt för oss och det ska kännas jättetryggt för dig. Och så här har vi jobbat nu i snart 7 års tid. Så att, ja, det finns ju ingen som vill ha en missnöjd medlem, tänkte jag. Utan man vill ju att de som kommer in är glada och nöjda och känner att det här är någonting för dem. Vi är inte här för att tvinga in någon. Och vi har full respekt också för att många kommer behöva den här timmen för att känna in att det känns bra. Absolut. Eftersom det är någonting nytt. Och det kan ju vara så att man har en situation i kroppen där man till exempel har en svår smärtbild eller någonting annat som gör att det är svårt att veta om det passar eller inte. Då har vi den här möjligheten att det går att prova på, känna efter, funkar det här för mitt knä eller min axel eller vad det är för något. Och sen bestämma. Allt att vinna. Ja. Och då har vi våra 6 center uppradade här. Vi har vårt i Sickla, nedanför Sickla-stråket. Jättevackert center där. Solna, det är där vi sitter idag. Yep. Utanför Arenastaden och Mall of Scandinavia. Vi har vårt uppe vid Odenplan på Ynglingagatan. Det är vårt första center. Malmö har vi nere vid Västra hamnen i Malmö. Ligger jättevackert med utsikt mot Danmark. Vi har vårt center i Lindome söder om Göteborg.
Och sen har vi vårt mitt i Jönköping, vid Busstorg och tågcentralen. Vägg i vägg med SF Bio. Just Beläget. Dit ska jag imorgon för övrigt och föreläsa. Så där står jag imorgon med den här tiden. Fantastiskt vackert där. Så där har ni alla Swish-numren till de här 6 olika centrarna. Och Anton finns ju med på chatten nu och kan liksom svara på frågor kring det här. Ni kommer få ett utskick inom en halvtimme på era mejladresser som ni har anmält vid dagens event, där ni kommer få allting i skrift och kan läsa igenom. Men för att summera så är det alltså ett erbjudande för dagen som handlar om att swisha 999 för att få allt det här inkluderat. Bara hälmätningen och konsultationen skulle jag säga är värd pengen. På det får ni en hel månads erfarenhet av att vara medlem med oss, med allt inkluderat då, med lymfmassage, pentbehandling, inga extra kostnader för balanstester, styrketester. Och därifrån så hoppas och tror vi att väldigt många av er också kommer fortsätta med oss till hösten och ta våran hjälp långsiktigt. Och då kanske det också kommer vara tillsammans med rödljusterapi i någon form. Och med den lilla övergången så tror jag det är dags att bjuda tillbaka Fredrik, som var ute och tog lite ljus, va? Helt riktigt. Lite kvällssol. Lite sån, man kan säga fullspektrumljus, det vill säga allt från UV till far infrared. Ja. Det är superskönt. Jag fick också frågor faktiskt från några av er via Instagram här, och det är helt okej. Gå in på mitt Instagram och ställ frågor. Jag svarar på allt. Kul. Ja. Fantastiskt. Någon fråga du vill lyfta till alla direkt? Jag tror inte det var specifika frågor för dem. Så däremot tror jag att vi har... Anton har väl ett gäng? Absolut, det tror jag. Jag tänkte, Anton, innan vi återgår till frågeställning om både Osteostrong och Nutrilite här, har det kommit några specifika funderingar kring erbjudandet? Ja, vad kostar det sen? Vad kostar det sen? Det är väl en jättebra fråga. Det kommer fortsatt att kosta 999 i månaden. Så länge du inte väljer att addera lymfmassage eller PEMT-teknologin. Då har vi lagt en sån billig peng som 100 kronor i månaden. Det är 25 kronor i veckan för en sån här behandling. Så att vi kan hålla nere priserna på våra extra produkter genom att vi bakar in det i ett månadsmedlemskap. Så det är mer eller mindre gratis att fortsätta att bibehålla de här delarna om man vill. Men många kommer också fortsätta på 999 i månaden och jobba då med belastningsträningen och vibrationsterapin, vilket är den vi primärt rekommenderar. Och det är det vi jobbar med. Så 999 är er månadskostnad även från månad 2 och framåt. Och då har ni heller inte en längre uppsägningstid än 60 dagar. Så att den första månaden har ingen uppsägningstid alls, ingen bindningstid alls. Efter den månaden så väljer ni att gå in i medlemskapet och då har ni 60 dagars uppsägningstid. Så inte heller då har ni ett års abonnemang eller 24 månader. Utan vi jobbar med korta boliner, väldigt skönt och enkelt för alla. Och det finns också möjlighet att pausa våra medlemskap vid semester eller frånvaro. Vi är väldigt generösa. Så vi tar betalt för den tiden vi ger. Så att man behöver inte köpa ett årsmedlemskap hos oss som man inte nyttjar. Det har säkert alla gjort någon gång. Köpt ett gymkort och gått 3 gånger. Det är dyrt. Så att vi kommer att kunna svara på alla de här frågorna också vidare under kvällen. Så Anton får fånga upp dem och så får vi kasta in dem. Men här har ni Swish-numren. Och jag tror att Anton kan kasta in dem i chatten också. Så har ni dem där. Och det är inte så mycket att fundera på, Malin. Inte tycker inte vi i alla fall. Nej, absolut. Det är bara att prova. Man har inget att förlora på det. Nej. Och jag tror att det är inte förrän man provar som man verkligen känner liksom i kroppen vad det här Så är det. gör. Du hade väl någon kanske liten aning om hur vi jobbade. Men nu när du har fått prova någon maskin så tror jag det var tydligare för dig, va? Absolut. Och jag har ju tränat styrketräning sedan jag var 15. Så det vanliga, det kan jag. Ja. Och jag känner ju att det här är bra. Jag känner ju att det tar på rätt sätt. Och att skaderisken är låg är ju kanske det viktigaste om man då har skört skelett till exempel. Och jag ser egentligen, jag ser kroppen som en helhet. Muskler, skelett, bindväv, hud, allt hänger ihop. Och när jag tränar själv, då tränar jag lika mycket för skelettets skull som för musklernas skull. Jag tänker verkligen så. Och skelettet är ju, som ni också trycker på, det är ju liksom plastiskt. Och jag har fått lära mig way back att man byggde benmassa till man var 30, sen bara droppade. Men så är det ju inte. Det har vi sett. Det finns ju massor av sätt. Ljus, träning, kost, allt det där. Ja, och visst är det inspirerande att när man vet om det, då är det svårt att blunda för det. Ja, och det känns väldigt bra. Sen får ni tillbaka den här DEXA-apparaten förresten.
Den har de flyttat upp på Och Rådmansgatan. där kan man köra Så den. yes, Ja, jajamän. det är intressant. Det vill jag testa själv. Och så. Ja, Mm. det ska vi ordna. Det Kul. ska vi ordna. Okej. Jag vet att du håller på att summera frågor fortfarande, Anton. Men är det någon du vill skicka över till oss redan nu, så kan vi ta hela frågebatteriet här sen när du har summerat ett par stycken. Ska vi ta någon? Ja, men skicka gärna någon nu. Se vad som har kommit. Det är ju lite om rödljusgrejerna. Mm. Ska vi ta dem? Yes, sure. Ja. Då ska vi se. Jag har fått jättemånga frågor på malignt melanom. Okej, det har kommit fler frågor på malignt melanom och kopplingen till rödljus. Vad har du att säga där, Fredrik? Ja, där ser man ju att det finns ingen kontraindikation där på att använda rödljusterapi. Och malignt melanom är ju en sjukdom, jag behöver gå in på den egentligen specifikt, men den är ju ganska ovanlig och låg dödlighet. Det gäller att ta det tidigt, det är viktigt som 17. Men du måste ju ändå få ljus. Och det finns den här studien, MISS-studien, som man såg att de som fick minst sol, de hade under en 15-årsperiod ungefär 0,8% risk att få malignt melanom. De solade mest hade 1,2% risk. Så risken var något förhöjd, men risken att dö av det var lägre hos solarna. Så jag tror ju personligen, hade jag haft malignt melanom, då hade jag använt rödljusterapi som ett väldigt säkert alternativ till solen. För du behöver ändå ljuset på djupet. Du behöver den här makrofagaktiveringen, du behöver allt det. Och sen finns det i min bok, ska jag säga det, där beskriver jag hur den här energiprocessen fungerar. För att det är så att tumörceller är ju väldigt energikrävande. Och de helt enkelt jobbar mycket anaerobt utan syre. Och när man då använder rödljusterapi ser man att man tvingar de här cellerna att faktiskt börja använda syre. Och de mår inte bra av det. De växer inte till på rätt sätt. Det vill säga, det är bra för oss att säga då. Så jag hade ju själv använt rödljusterapi om jag hade en tumörsjukdom. Men med det sagt så botar det ingenting. Utan det är bara att man behöver ljuset på något sätt. Och då är rödljusterapi ett väldigt säkert sätt att få ljus. Jätteintressant. Ja, mer Anton? Rödljuslampa, infraröd bastu och bastufilt. Vad är skillnaderna? Vilka är bättre? Rödljuslampa, infraröd bastu och bastufilt. Och där kan jag säga att infrabastu, jag nämnde det i inledningen också, att det är ju längre våglängder. Så det är designat för att ge en värmealstring. Alltså all energi samlas på ett par centimeters djup. Och det har effekter. Det är lite för detox, cirkulation och sådär, för smärtlindring. Men det går inte in lika djupt som nära infrarött ljus. Det är en unik våglängd. Den går alltså in 15-20 centimeter. Och den får man väldigt lite av i er. Kanske ner till 10%. I rödljusterapi så är det ju 50%. Det vill säga då är 50% rött ljus, 50% nära infrarött ljus. Med den som vi pratar om för er, den lampan, det är 100% IR. Och det är alltså bara 10 i IR-bastu. Det innebär att det blir så mycket bättre effekt av den här stora panelen med djupgående våglängder. Sen de här madrasserna och sovsäckarna och allt som finns, det är egentligen bara varianter på IR. Alltså det är långvågiga värmealstrande våglängder. Och det är en smaksak vad man tycker om. Och jag dissar inte dem på något sätt. Men vill man få den här riktigt smärtlindrande, djupgående effekten, då är ju nära infrarött ljus det man ska ha. Vi är evolutionärt anpassade till det. För om man tittar på människans relation till ljuset. Vi kommer ifrån Afrika, det är fastställt, det vet vi. Vi har en sol där som är väldigt intensiv. Ekvatorn går över Afrika. Och det innebär att på dagarna, mellan 12 och 15 kanske, då ligger man ganska lågt när man är naturfolk, så att säga. Man håller sig i skuggan, man sitter och fixar med saker och sånt. Det är morgonsol och kvällsol man är ute och jagar och umgås i och utnyttjar. Och den har ganska lite UV, men desto mer rött ljus och nära infrarött ljus. Så det är som att man simulerar morgonsol och kvällsol med de två våglängderna. Och det kan man alltså inte få från IR-bastu. Det här är ju mera evolutionärt naturligt, kan man säga. Jag har en fråga när vi ändå pratar om olika typer här. Jag vet att jag har i mitt nätverk folk som jobbar med laser. Och de kan i många fall ställa sig lite frågande till rödljuset. De liksom provocerande kan säga att det är som att ta fram julgransbelysningen. Ungefär samma effekt. Vad ser du för likheter och olikheter idag mellan laser och infrarött ljus? Ja, det finns, alltså, jag kan säga så här, laser, det kallar man för koherent ljus. Då ligger de här vågorna, de ligger i synk på det viset. Det innebär att du får en ganska stor värmealstring, du kan bränna bort leverfläckar, allt möjligt med det här, mycket energi på en liten plats. Det har sina fördelar i många fall. Men det vi pratar om nu,
det är ju då helt enkelt rödljusterapi som är icke-kovalent ljus. Då ligger vågorna huller om buller. Och det visar sig att det spelar ingen större roll för kroppen hur de paketeras, hur de kommer, så länge de går in i kroppen. Och det finns gott om studier som visar att både laser, sån här low level laser therapy som det kallas, och rödljusterapi med LED-lampor, de funkar båda två. Så det är ingen som är bättre eller sämre. Men ska du bränna bort någonting, göra ett kirurgiskt ingrepp, då är det bara laser som gäller, och då är det högenergilaser. Så du säger snarare att det är olika användningsområden. Jag ser ju egentligen rödljusterapi som det här tillskottet av ljus, medan laser ser jag som en terapeutisk åtgärd om du har ont någonstans. Och min första erfarenhet av det här med rött ljus, det var 1993 tror jag, eller 92, då jag hade ont i mina fötter. Jag hade jätteont i själva tålederna, så jag kunde knappt gå. Så jag knappade Voltaren och fick hosta av det här och mådde jättedåligt av medicineringen. Jag måste komma till rätta med det här. Och då var det någon som tipsade mig om jag skulle gå till en privatläkare som hade en sån här liten handhållen laser, low level laser therapy. Och han körde tror jag 3 behandlingar på mina fötter och jag har varit helt bra och det aldrig kommit tillbaks. Så det funkar, men det gör även rödljusterapi. Det som var att lasern var ju lite före. Det var någonting man började forska på redan på 60-talet och kom fram till att det här är jättebra och funkar på alla sätt. Men fördelen med rödljusterapi är att det är så mycket billigare. Det är så mycket enklare. Det är ingen skaderisk för ögon. Det är jättelätt att använda för vem som helst. Och det finns väldigt liten risk att det blir för mycket eller farligt. För att så länge du följer rekommendationerna så ligger det i the sweet spot för en effekt. Så att säga. Och om man då kör väldigt mycket, då tappar man framförallt effekten. Man får inga skadeverkningar av det. Så det är otroligt säker teknologi. Laser är ju lite svårare för där måste du ha ögonskydd, mer kunskap och sådär. Men jag tycker båda har sin plats. Jag har ibland kört laser. Återigen på mitt Instagram kan man se vid flera tillfällen senaste året. Och då kan det vara någon gång gjorde en kullerbytta och fick ont i ryggen. Alltså, vi lekte med ungarna på gräsmattan. Skulle visa hur ninja gör en kullerbytta. Och jag var ingen ninja insåg jag. Så att jag fick ont i ryggen. Och då körde jag laser och det försvann. Nu alltså bara för något år sedan. Så jag tycker att det är bra. Men för hemmabruk så är ju det här rödljusterapin grejen. Bra, tack. Hur har erbjudandet, kommer det med följdfrågor? En vanlig fråga, Malin, brukar ju vara varför kommer man bara till oss en gång i veckan? Är det inte bättre att komma 3 gånger i veckan? Ja, just det. Men om vi går till skelettet då, så behöver de här benbyggarcellerna behöver mer tid på sig än muskelceller för att bygga upp sig starkare. Så därför så gör det inte någon mer effekt av att gå oftare, utan det är snarare bättre att ha viloperiod så att benet kan växa. Ja, man har ju sett i forskning också att mineraliseringsfasen vid ett stimuli till tungt pågår ungefär 5 till 10 dagar. Sen går den in i mineraliseringsfas 2 som pågår upp till 90 dagar och sen avtar stimulit helt. Man tittar på en 3:e fas nu men den är inte fastställd. Så att vi vill alltså inte gå in och störa i den här första mineraliseringsfasen. Om vi har gett dig stimulit så ska du vänta en vecka innan vi ger det igen. Då parerar vi det här med balans av återhämtning och stimuli så att vi inte skapar stressfrakturer och liknande. Och det är exakt samma princip som när det gäller solen. Man ska inte bränna sig, man ska återhämta kroppen. Liksom allt egentligen. Så det är ju väldigt rimligt. Liten stress, ger kroppen tid att parera, kompensera, få ner. Anton? Ja, jag slänger ihop 5 frågor i samma. Ja. Proteser, kotkompression, diskbråck. Vi tar dem först. Frågan var, vad har vi sett för effekt på, är det osteostrong vi pratar? Kan man träna hos oss? Okej. Proteser, kotkompressioner, diskbråck. Ja, protes är ju inga problem. Vi har jättemånga medlemmar med protes. Så att det ställer vi in maskinerna så att man får vinklar rätt och allting. Det är snarare så att det är bättre att belasta så att protesen sitter ordentligt fast. Man får ju påväxt av skelettet då, som gör att det fäster ännu bättre. Diskbråck eller brock överhuvudtaget ska man inte ha ett aktivt brock. Det är kontraindikerat för osteostrong. Så har man ett diskbråck som inte är utläkt eller ett navelbråck eller ett gömskbråck eller liknande så behöver det läka ut först. Och man kan då ha för de här mjukdelsbrocken så kan man ha stentar eller någonting om man har genomgått operation. Ja. Men när det är läkt så är det okej. Och med det sagt så kan ni ta del av det här erbjudandet och starta medlemskapet senare i höst då. När ni har fått det här åtgärdat. Då har man medicinska skäl att starta senare. Det är inga problem alls.
när det kommer till proteser så hamnar man ju oftast i en livssituation där man inte springer längre, inte hoppar längre för att du inte får det med protesen. Och då understimulerar det osteoblaster. Så då är det extra viktigt att kanske ta vår hjälp eller titta på rödljus och liknande för att stimulera det här på andra sätt och få hjälp med det här då. Det finns många bra användningsområden kopplat till proteser. Ja. Med det sagt också på diskbråck så har vi ju väldigt många som går hos oss idag som har diskbråck men som kan lyfta väldigt tungt i våra maskiner utan påslag och gör att de mår mycket bättre. Då har det 2 saker till där. Diafragmabråck. Diafragmabråck täckte ju du, Malin. Ja, det är ju ett sånt. Då behöver man... Det behöver man åtgärda eller att det läker ut på något sätt. Spinalstenos. Ja, spinalstenos är ju en försvagning i ryggmusklet. Eller vad ska man säga? Man får ett tryck på nerverna i ryggen som gör att muskler och även balans och så kan påverkas i benen. Man får mycket ont, det kan stråla ner. Det är egentligen ingen direkt kontraindikation, men där tycker jag att man behöver känna efter när man kommer in. Och det är det man har möjlighet att göra hos oss också nu. Prova på. I de allra flesta fall går det bra. Och då kan vi gå vidare. Man börjar väldigt, väldigt försiktigt och mjukt i de här maskinerna inledningsvis. Och stegrar därefter upp till rekommenderade belastningsnivåer då. Precis. Det som kan vara en hjälp om man har spinalstenos så finns det möjlighet att man stärker ryggmuskulaturen då, som gör att man på så sätt kan få en bättre hållning och att den här stenosen då har mindre påverkan. Bra. Om vi går över på någon rödljusfråga igen, Anton. Ja, rödljus och diabetes. Okej, diabetes är frågan. Vad ser vi där kopplat till rödljusbehandlingen? Där ser vi faktiskt att ljus påverkar glukosmetabolismen till det bättre. Och det kan man faktiskt se, det här är så intressant. Även där ser man en koppling mellan var man bor på jorden och riskerna för både typ 1 och typ 2. Typ 1 är autoimmunt, medan typ 2 är ju mera metabolt vällevnadsproblem. Och där ser man att risken ökar ju längre från ekvatorn du bor. Och sen kan jag faktiskt säga själv att jag mäter ju mina blodvärden hela tiden. En gång i kvartalet, det är kul att hålla koll och viktigt också. Och då ligger jag ju som lägst med mitt HbA1c, alltså blodsocker på 3 månaders period, långtidssocker. Det är som lägst augusti. Då har solen gjort sitt och jag ligger jättelågt i 3 månader. Och sen ligger lite högre i februari. Och jag är fortfarande bra, låg nivå, men jag kan se det verkligen. Och här finns det ju en forskare i Sverige som heter Pelle Lindqvist som ligger bakom mittstudien. Och han skriver just nu, vet jag, en bok om just diabetes och solen. Och jag kan säga att det är samma effekt med just rödljusterapi när det gäller just blodsocker. Så den är jätteviktig. Och därmed också det här med diabetesrisken och D-vitamin. Där tycks inte D-vitamin i sig ha så stor effekt. Däremot är just det en markör för hur mycket sol du har fått. Så att den är också jätteintressant. Just det. Ja, intressant. Jag vill bara säga det. Vi ser att det börjar komma in en hel del swishar. Det som kommer hända nu då, det är att vi kommer att kontakta er och bekräfta ert köp inom 24 timmar. Och innan veckan är slut så kommer vi också ha ringt upp er allihopa och erbjudit er att boka in era första tider. Och är det så då att ni vill förlänga starten till en senare månad så meddelar ni det till oss och det kommer gå jättebra. Och det som också har beslutats idag det är att ni kommer få möjlighet att köpa det här erbjudandet till 2 till som inte är med och anmälda. Det är garanterat så att flera av er sitter och lyssnar idag tycker det här är ett fantastiskt erbjudande, en bra möjlighet. Och ni önskade att er mor eller syster eller bror eller granne eller vän eller ovän var med och lyssnade. Och då ska ni ha möjlighet att ge dem det här erbjudandet med samma 100% nöjd garanti. Ni kan swisha åt dem, ange namn och nummer i swishen så kontaktar vi dem. Eller be dem swisha in på de här numren som finns. Och så får de chansen att komma in tillsammans med er, göra den här första timmen, se vad det är. Om allting känns bra så går de vidare in i det här medlemskapet. Så det är en jättemöjlighet att köpa årets julklapp i juni. Verkligen. Ja. Anton, mer frågor tack. SLE, så ska man undvika sol. Kan man använda rödljus då? SLE, vill du förklara vad det är för typ av symptom eller sjukdom? Det är ju autoimmun återigen. Systemisk lepus heter det va? Jag är inte expert på det ska jag säga. Men jag vet ju att autoimmuna sjukdomar är ofta väldigt bra av ljus. Så att varför man inte ska få sol, det är troligen UV. Att man kanske är känsligare då på något sätt. Så att spontant ska jag säga så här. Jag
har inte sett någon studie på det och rödljusterapi, men jag ser ingen skäl att det inte skulle kunna fungera. Däremot vill jag gärna göra research när jag ger rekommendationer. Så att den person som har det här, skicka DM till mig så kollar jag upp det helt enkelt. Fint. Det är det bästa. Fint. Generöst. Ja, men det är ju så vi måste jobba. Vi svarar för det vi vet idag, och vet vi inte så är det oftast sjukvård som får svara. Det är inte alltid de kan heller. Och då är det ju att prova sig fram som är alternativet. Under kontrollerade former, under erfarenhet, så kan man oftast prova. Och där finns det ju faktiskt en sjukdom som jag inte har kunnat svara på. Och det är en sjukdom när man har överaktiva osteoklaster. Så att benet bryts ner och så blir osteoblasterna hysteriska, försöker bygga upp det här. Så att det blir större och porösare än tidigare och smärtsamt. Känner ni till den sjukdomen? Ovanlig vet jag. Men en person ringde mig faktiskt och frågade om det här. Jag kunde inte svara på det, jag vet inte. Om man aktiverar med rödljusterapi blir osteoklasterna ännu mer aktiva, det vet ju inte jag. Så det finns ju ibland sådana situationer då man inte kan svara rakt upp och ner. Men finns det forskning, då kan jag verkligen, då ska jag kunna ge ett mycket mer konkret råd. Fint. Vilka är idag den största målgruppen? Vilka är era Nutrilite-kunder till exempel inom rödljus? Det är, säg så här, många människor har en krämpa. Smärta, autoimmunitet, hud och så. Men i och med att det inte är medicinsk utrustning så kan vi inte sälja det för det ändamålet. Men de har läst på själva, de tycker att det känns väldigt bra. Och många känner just en lägre smärtnivå. Det är det man känner i sittande behandling. Den kan vara upp till ett dygn, den här effekten. Så det är väldigt tacksamt. Men sen är det många som vill bli lite snyggare. Typ masker man kan använda. Och, många som tränar hårt. Och just de här som vi pratar om för er del med bara NIR, de är ju optimala även för tränade människor. För det går in mycket energi till musklerna. Ju större muskler har, desto mer energi krävs det. Du får en bättre återhämtning, du blir lite snabbare, starkare. Du bygger upp ATP inför aktivitet och så. Så många tränade människor också. Men sen är det många som bara upplever att de får för lite ljus. Som mår dåligt på vintern. Som har svårt att sova och så vidare. Och det märker man att de här sakerna hjälper även där. Och Sverige har ju ett problem. Att vi har för lite ljus på vintern och för mycket på sommaren. Så dygnsrytmen blir upp och ner ofta. Och det är att många kan inte sova på sommaren och sådär. Och då kan man se att även det kan hjälpa kroppen. För får man rödljusterapi vid rätt tillfällen, då simulerar man som jag sa morgon och kväll. Så även på sommaren kan man köra av det själv för att bli mer inställd på just vilken tid på dygnet är det. Och vi har ljus både genom ögonen men också genom huden. Och det finns ju en sån klocka i huden. En cirkadisk klocka som har koll på vilken tid på dygnet det är. Och det är ganska häftigt. Om du tar en sån liten röd lampa, sätter armhålan på en person och tänder den, så brukar de vakna. Bara av att känna ljuset mot huden. Bara att huden reagerar. Att nu är det morgon, du ska vakna. Man har haft det på en del människor som har hörselskador, vet jag. För att få dem vakna, de kan inte höra mobilens klocka, så då tänder man en liten lampa istället. Det är ganska häftigt. Så jag tror att i många fall så är de som använder rödljusterapi folk som bara är hälsointresserade. De fattar att ljus är viktigt, de vill få det. Och kanske absolut mest på vintern. Då märker vi säljer ju mest då och det är mest intresse. Men även nu faktiskt säljs det en hel del. Men lite samma fråga. Vad finns det? Finns det några direkta kontraindikationer på rödljus? Vilka ska inte utan rådgörande med läkare eller liknande? Jag tycker alltid om du har en sjukdom så ska du ju kolla på något sätt. Och vi har medicinsk expertis, vi har läkare som vi arbetar med och så. Man kan alltid fråga oss. Sen kan man ofta läsa väldigt mycket också. Och jag tycker att ChatGPT är oerhört värdefullt i det här fallet. Och det är en AI-tjänst som är helt kostnadsfri. Där ställer man frågan. Vilken forskning finns det på systemisk lupus till exempel, eller vad det kan vara? Då kommer det komma fram. Och man kan be om referenser, man kan be om att få läsa de här referenserna, de fullständiga artiklarna. Så det finns mycket information att få där ute. Men kolla upp det om du har en sån, framförallt lite mer ovanlig sjukdom. Är det diabetes eller så? Det är lugnt, det är ingen fara. Har du kommit igång med AI, Malin? Ja, nej, jag är ganska dålig på det. Ja, det är jätteenkelt. Ja, det är jätteenkelt. Jag har börjat nu för ett halvår sedan. Och det är fantastiskt bra. Just att hitta hitta information. Vill jag ha de 20 bästa studierna på något annat ämne, typ vätevatten. Så börjar man läsa och gå vidare och researcha. Så jag tycker att det är jättevärdefullt. Just det. Ja, om man ställer sådana frågor som ni kan svara på är det bra. Ibland hittar på. Ja, det kan hitta på. Sen så svarar jag, ja det är så. Så bara plötsligt, förlåt, jag hade fel. Står det. Jag svarar på ett nytt sätt. Det kan till och med bli arg. Faktiskt. Okay. En gång så sa jag att nu går jag och använder Google istället. Då stängde det ner hela snacket.
Om man läser din bok, Mm. vad kommer man ut med på andra sidan så att säga primärt? Vad har man lärt sig? Vad har man förstått? Jag kan säga så här, det här är ju mellanvägen. Om du vill lära dig mycket om ljus utan att lära dig allt. Den enkla vägen är att läsa på nätet. På Newtilights hemsida till exempel. Där finns ju artiklar om olika ämnen. Det här är ju ändå en avhandling. Jag har de 160 viktigaste studierna. Jag berättar om solen, min egen resa. Bland annat så använde jag det här när jag skulle genomgå en ablation. Och det är ju, mitt hjärta helt enkelt slog inte som det skulle. Jag hade hjärtflimmer. Och det var Du en var inte process. kär bara? Nej. Vad sa du? Du var inte bara kär? Nej. Nej, Om det var- för Ja, men ska- det är alltid. Ja, det var alltid. Nej, det hade sedan jag var 15 ungefär. Ja, Jag kände till det. Men jag började få symptom. Jag kände att jag fick inte syresättning och sådär. Så det var ganska allvarligt. Men då fick jag gå igenom en ablation och både innan den och efter den så använde jag röjsterapi. För jag vet att det når hjärtat. Det ger ATP till mina hjärtceller. Det påverkar min kropp väldigt positivt. Och det gick så bra. Jag läkte ut väldigt fort, väldigt snabbt. Jag behövde inte göra om det. Och idag är jag helt frisk. Så jag skriver lite om den erfarenheten. Men sen är det också intervjuer med forskare. För det här är någonting som jag skrev boken med en elevs glasögon. Så jag kontaktade ju en NASA-forskare som jobbat med Vita huset och Pelle, den här forskaren i Sverige med ljusstudien. Vladimir Heiskanen heter han, som är den finska forskaren som har den här databasen. Han är också med. Therese Alshammar, våran simmerska och sådär. Så jag tycker att det här har varit en otroligt intressant, lärorik bok att skriva. Så nu är jag inne på nästa bok som handlar om ännu mer om ljuset. Det handlar lite om PEMT, bland annat. Det handlar om jordens egentliga magnetfält och så vidare. Jag skriver om vätevatten, jag skriver om luften vi andas, syre och så vidare. Den heter Naturrevolutionen. Det är min uppföljare till den här. Så jag jobbar ju så. Det är mitt sätt att lära mig mer. Och det är därför det är så intressant när jag kommer hit och ser att ni har ju teknologier som jag skriver om nu och researchar och tycker att det är så intressant. Det finns en anledning till att du sitter här idag. Ja, men det är ju så. Det är så. Men det här är intressant för att jag tror man måste se sig själv som en nästan decentraliserad hälsoarbetare för att hålla på med det här. För det är bevisat, men det är fortfarande inte så att alla känner till det. Så du måste ju ha lite spjutspets, du måste ju vilja undersöka saker. Fortsätta vara nyfiken. Precis. Men en sån här från en lekman, om man tänker, nu pratar om att man kan väckas av ljus och så, då, många har ju sån här ljuslampa liksom, så att det blir ljus i rummet. Men det blir det väl inte av en röd ljuspanel? Det blir rött. Det blir rött i rummet. Och det vi pratar om till er, det blir ingenting. Nej. Ljuset syns inte. Det är helt, man ser att det glöder lite så. Det är ganska mysigt, som en lägereld så, men det lyser inte. Nej. Men den vita lampan, det är egentligen ett sätt att försöka simulera just morgonsol. Det är hela syftet med det. Att den sakta blir starkare och starkare och så ska man då vakna upp och det funkar. Men det som är problemet är att det här ljuset egentligen borde vi styra hela tiden. Och det här är nästa generations lampor som vi håller på att ta fram nu i Newtilight. Det kallas biocentriskt ljus. Det innebär att det här ljuset skulle egentligen ha mycket mindre blått ljus nu än vad det har. För det här talar om första klockan är 12. Så att ni kommer att ha svårt att somna ikväll om ni sitter här för länge, kan jag säga. Så att det ljus vi tar fram nu, då går det blå ljuset ner på kvällen. Och det röda ökar. Och det syns knappt, men det gör saker med kroppen. Det gör saker med vår uppfattning om dygnet. Så att det tycker jag är jätteintressant. Den här vita lampan, det var liksom generation 1. Nu är vi inne på generation 5 kanske, med de här biocentriska lamporna. Och det är alltså, de är styrda av relär. Och de styrs också av hur det ser ut ute och sådär. Så att det är häftigt. Jag har sett den typen av lösningar redan och varit i den typen av rum. Där liksom det är som att solen går i moln och, och sen skummar ner på kvällen. Ja, det är fantastiskt. Och det gör saker. Ja, det är en helt annan. Det här är ganska intensivt. Och blått ljus just vet vi att det påverkar ju nattsömnen. För det stör ju tallkottkörteln som gör melatonin. Så att det är ju det som är grejen. Och rödljusterapi kan man säga gör motsatsen. Den ökar melatoninproduktionen i våra celler. Och därav får man ofta bättre sömn när man använder rödljusterapi. Hur går det på chatten? Är det aktivitet? Nu sitter vi och pekar här. Jo, vi ska synas i bild. Ja, okej. Ja, bra. Så att det inte... Fråga till alla tre. Hur snabbt märker man skillnad på rödljus och osteostrong? Okej. Hur snabbt kan man känna effekt av rödljus och på osteostrong? Om jag börjar då. Ja, börja. Det beror på vad det är du ska få effekt på. Det finns processer i kroppen som tar tid. Om vi tar bentäthet till exempel så rekommenderar vi att våra medlemmar gör en ny DEXA-röntgen var 18:e månad.
Det är ett ganska snabbt resultat på skelettets utveckling om man ser att hela cykeln tar ungefär 7 år. Så på 1,5 år kan vi se tydlig förändring på våra medlemmar som har gått hos oss regelbundet och som också har stöttat kroppen med näring och ljus och så vidare. Pratar vi smärtlindring så kan man ju se det redan från ett första besök hos oss till upp till 6 månader brukar vi prata om. Så 3 till 6 månader får du ha som liksom utvärderingsperiod med oss om det handlar om att reducera smärta i en led, en muskulatur och så vidare. Utveckling av muskelstyrka och balans kommer vi kunna mäta effekt på redan inom första månaderna. Det går väldigt fort att få fart på muskelkraft och det är mycket neuronal anpassning som sker hos oss inledningsvis där du behöver rekrytera större delar av muskeln som du redan har innan du utvecklar den med myofibriller och liknande som då är den styrkeeffekten hos oss. Så smärtlindring inom 3-6 månader, fysisk utveckling så som balans, muskelstyrka, spänst, energi redan efter första månaderna och bentäthet 12-18 månader minimum då. Och då kan man också göra uppehåll hos oss under sommarmånader, inte kanske 6 månaders sjok, men en månad här, 2 månader där och ändå se att vi får väldigt god effekt över de här 18 månaders perioderna. Det är väldigt skönt att det finns lite buffert. Ja, men verkligen. För annars hade det kanske varit tufft att efterfölja då. Så att, det är ofta en vanlig fråga vi får. Men okej, men jag som ska vara borta nu 3 månader totalt på året, hur ska det här gå? Ja, men det kommer gå alldeles utmärkt. I många fall ännu bättre. För när kroppen får lite tid att återhämta sig ibland när man har jobbat tufft får vi ännu bättre effekt. Så att där har du också svaret på den frågan. Om man pratar rödljus då, hur snabbt kan man få effekt? Det är också beroende på vad man vill ha för effekt. För att smärtlindring kan ske direkt. Och det var ju ett dygn ungefär, ibland lite kortare. 2 Alvedon. 2 Alvedon ungefär, ja. Och där kan man se att just närinfrarött ljus är fantastiskt. De som har svåra diskbråck till exempel, eller ländryggsproblem, de kan till och med ha bälten spända på sig som är på timtals, till ibland hela dygnet. Och det gör att de kan röra sig. Så det är så effektivt direkt på plats. Så det är ju ganska häpnadsväckande faktiskt. Men sen tittar man på till exempel min första märkbara effekt av rödljusterapi. Det var ju hösten 20 var det. Jag köpte min första lampa nämligen på sommaren 2020. Så hösten 20, då märkte jag att jag gick in i vintern utan att få dålig hud. Jag har alltid fått så här fnasig och torr och jobbig vinterhud, men jag hade inte det längre. Och då är det lyst på ryggen. Så det tog ungefär 2-3 månader så var min hud i ansiktet bra. För mig var det så här, wow, jag behöver inte smörja in mig med någonting, jag var helt bra. Så det var häftigt. Men sen vet jag att de som jobbar med hudvård generellt, de pratar om 10 behandlingar ungefär. Och då kanske var 3:e dag, ungefär som ni pratar, man behöver tid för att reparera och så. För att det man gör med rödljusterapi, det är att man stimulerar kollagen, som ni också är intresserade av, för det är en del av skelettet. Yes. Men också elastin, som ger det här elastiska i huden. Och då kan man se att rynkor och sånt kan minska ungefär med 30% på 10 behandlingar, vilket är ganska mycket. Och då snackar vi bara rött ljus. Och då säger man att 10 behandlingar, då kan du som säga att då är du färdig, du kan inte få mer effekt än så. Så en månad ungefär, var 3:e dag. Sen är det så att man vill uppnå någonting med bentäthet, då är det samma regler som för er. Det tar tid, men det ska göras regelbundet och det ska helst göras varje dag. I korta sektioner. Så det handlar lite om vad man är ute efter. Men jag tror att man kan säga att de flesta upplever att de mår väldigt bra i sittande behandling. För att när man får närinfrarött ljus så aktiverar man en gen som heter POMC, preopiomelanokortin. Och den genen har funnits med i evolutionen i typ 500 miljoner år. Den gör att vi dras till solen. Det är därför varelser går ut i solen. Därför hundar ligger i solen och krokodiler ligger på liksom flodbädden och så. Den genen finns i alla ryggradsdjur. Och den genen får vi då aktiverad av närinfrarött ljus. Så den ger endorfiner. Det är ett av skälen att man också får smärtlindring. Men du mår också bra. Och endorfiner är någonting som vi är ute efter när vi äter godis, när vi dricker alkohol, när man tar droger, opiater och sånt. Så det här används numera i beroendebehandlingar i USA. Just alkoholister får det här. De är inte nyktra, men de har lättare att säga nej. De som har då opiatmissbruk, de har också lättare att säga nej. Och det är ju en epidemi där borta. Folk dör ju. Det är fruktansvärt. Och jag vet inte om det gäller även socker, men allt tyder på det. För även där ser man att man har den här endorfinboosten man är ute efter. Absolut. Så jag tror att man kan säga generellt att du kan få effekter när du sitter där, du känner att du mår bra och också att man känner sig färdig. Det är också en sak att sitter du 20 minuter, du känner att nu är jag klar. Du har fått endorfinerna, du är liksom i balans. Så att det är ju det långa svaret kan jag säga. Ja, tack.
Men Ja, jag har en följdfråga där. De här ansiktsbehandlingarna med rödljus som man kan få. Skillnaden mellan den och en sån här lampa som ni har på internet? Ja, alltså Nuptilight har ju både masker, Lynx som den heter, och såna paneler. Alla möjliga storlekar. Små handhållna till jättehistorier som verkligen ger superstark behandling. Och maskerna ser jag som skönhetsprodukter. De ser jag inte som hälsa. De har vissa effekter på hälsan. Bland annat kan du nå sköldkörteln med den lilla dekolletagedelen och så. För sköldkörteln är så grund, den sitter ju typ så långt in. För det är egentligen bara synligt ljus i de här. Det är inget närinfrarött ljus. Så det kommer inte in på djupet, men det får en fin effekt på huden. Bra också mot psoriasis till exempel. Men då är det bara ansiktet. Så att det är också lite begränsning i det. Bra mot eksem, bra mot akne. Blått ljus vet vi är väldigt bra med det. Och det finns ju i de här maskerna. Men de är ju liksom en egen kategori av produkter. Det är beauty. Det jag brinner mest för, det är de här panelerna som verkligen gör folk friskare. Det tycker jag det är det jag vill egentligen propagera för. Och det är ju de vi också är intresserade av. Ja. Givetvis. Bra. Ni är hundratals kvar. Vi ser bara de som är via Zoom-länken. Sen har vi minst lika många på Facebook. Så att, det verkar finnas intresse fortfarande. Roligt. Ja. Jättekul. Kombination osteostrong med annan träning. Ja, just det. Den är vanlig. Det går ju alldeles utmärkt. Det är ju en fördel att komma till Osteostrong samma dag som du ska till gymmet. Efter att du har använt de här maskinerna och aktiverat muskulaturen till sitt yttersta så har du också skapat en nervkontakt för dagen. Närmsta 4 timmarna så är du väldigt i kontakt med muskulaturen och redo att jobba. Du är inte ledbruten, trött och sliten. Vibrationsplattorna genererar också stimulin, ökad tillväxthormon och liknande som man har nytta av i träning. Så att i kombination med Osteostrong så kommer du kunna träna hårdare, tyngre och oftare. Mer intensivt. Så våra atleter lägger sina pass här samma dag som de ska gå och lyfta som tyngst eller springa som fortast eller hoppa som högst. Kalle till exempel, våran MMA-fighter, la alltid sitt pass här innan han skulle iväg och köra sina grispass på klubben. Så att du ska ju också röra dig utöver ett besök hos Osteostrong. Det är ju viktigt att påpeka. Du ska fortfarande ut och gå, du ska fortfarande ut i solljus, du ska fortfarande äta nyttigt. Du ska jobba med rörlighet, koordination och sådana saker. Men det du inte får i din vardag är oftast belastningar som är tillräckligt stimulerande för att bentätheten ska öka från ett år till ett annat. Och det kan vi då på ett säkert vis ge en gång i veckan. Det är det som är huvudsyftet med att komma till oss. Och den effekten som det i sin tur har på muskler och leder då. Väldigt många, jag vill säga det igen, får hjälp med artrosvärk hos oss. En stor andel medlemmar med artrosvärk. Svårt att resa sig upp, svårt att sitta ner, svårt att gå i trappor. Och efter 3 till 6 månader så har de en helt annan livskvalitet i form av rörelseförmåga och sånt. För att smärtan har helt eller delvis klingat av. Så det skulle vara väldigt spännande att se hur man till exempel med en ytterligare stimuli i kombination med rödljus, osteogenic loading, vad det kan ge tillsammans till exempel. Verkligen. Jag tänker, skulle ni göra en liten sån pilotstudie, då skulle man vilja se rödljusterapin, hur mycket det kan påskynda återhämtningen från träningen. Just det. För det tror jag kommer göra en viss skillnad. Och tittar man på sårläkning, alltså alla sådana här återhämtningsprocesser i kroppen, de har speedats upp ungefär 30% i de här studierna som har gjorts. Det lär vara långsammare med det här, i och med att det är bentäthet och så vidare, det tar längre tid. Men någonting där att göra. Så att gör en sån studie, det vore intressant. Ja, vi gillar studier. Ja. Det gör vi. Anton? Artros med rödljus eller osteostrong? Artros Måste man välja? Nej. Ja, just det. Artros, vi har varit inne på det lite grann tycker jag med Osteostrong. Just det är så otroligt nyttigt att belasta en artrosled. Det finns ju olika typer av sjukgymnastik specifikt för artros för att liksom belasta och röra i rörelser som är rimliga och på så vis få effekt. Det vi gör är ren och skär belastning på leden som stimulerar till ledvätska och framförallt stärker alla mjukdelar runt omkring som gör att du avlastar med starkare muskulatur, friskare ledinfästningar och så. Så att det vi erbjuder är optimerat egentligen för att jobba med en artrosled och inte gå på den för hårt, för länge, för mycket. Och du jobbar inte i rörelse. Det är oftast rörelsen som gör ont vid artros, men här isolerar vi belastningen i en stilla position. Vad har du sett? Har ni haft kunder eller
resultat på just värk när det kommer till artros. Absolut, det fungerar väldigt bra, just smärtstillande. Men det man ser också, det är ju att artros är ju en process, precis som med ben, att det är en uppbyggnad nedbrytning av ledbrosk. Och då har du de här kondrocyternas celler som producerar helt enkelt då det som ska vara i leden, brosk. Och där kan man se att även de får med ATP. Även de kan jobba på lite piggare och kanske eventuellt häva det här så man kommer över till en uppbyggande fas istället. Så en viss uppbyggnad kan man se, men just smärtlindringen är uppenbar. Och sen kan man se också att om man belyser till exempel, säg att man belyser låren där man har benmärg, då kan man också öka mängden stamceller i blodet. Och de kan ju faktiskt i sin tur bli kondrocyter och börja producera mer. Så att man kan säga att rörelseterapi är väldigt regenerativt på det viset, så länge du har förutsättningarna i övrigt. Så jag kan säga att jag skulle inte heller vilja välja det ena eller andra, jag skulle köra båda. Båda fungerar, helt enkelt. Vi ser effekt. Fråga till Malin om medicin. Vilken medicin är bäst? Eller Evenity, Prolia, Aclasta? Det är så fråga. Ja, nej men Repetera gärna frågan. Ja, vilken medicin är bäst? Evenity, Prolia eller Aclasta? Det är olika typer av medicin, men alla bromsar benätarcellerna. Så att Aclasta är en bisfosfonat. Det är som ett ämne som, ja, jag vet inte, jag brukar likna det som ett nagellack som man liksom lägger på benet som gör att de här benätarna inte vill sitta där. Det smakar illa helt enkelt. Och då när man har Aclasta då till exempel, eller en annan bisfosfonat, så behöver man då göra ett uppehåll för att de här benätarna ska komma åt och äta. Annars finns det en risk att benet blir för gammalt. Så det blir skört och dött i värsta fall. Så med Aclasta så behöver man göra ett uppehåll. Och det behöver man göra absolut senast efter 5 år. Med Prolia och Evenity, det är antikroppar. Romosumab och Denosumab. Och de sitter inte kvar lika länge som det här nagellacket, utan det är en medicin som man tar oftast en gång i halvåret, och det kan man fortsätta att ta. Man gör kortare uppehåll, men man behöver inte ha sånt långt uppehåll. Så att jag skulle väl sådär generellt säga att om man mår bra och inte har så mycket biverkningar kan man fortsätta med sin medicin. Om man mår dåligt så tycker jag absolut att man ska gå till sin läkare och säga jag mår inte bra av den här medicinen. För det finns olika alternativ. Så man kan välja Aclasta eller Evenity eller Prolia som har liknande effekt. Ja, och det går ju alldeles utmärkt att kombinera medicinering med osteogenbelastning. Absolut. Det är ju att föredra. Vi ser ju faktiskt bäst effekt på de medlemmar hos oss som har kombinerat, för att det blir som att ge sig på problematiken från 2 håll. Osteogenbelastning ökar osteoblastaktivitet och de här medicinerna bromsar osteoklasterna. Så att du får en svängning i balansen där. Tydligt. Ja. Jag har tillräckligt med kalcium i blodet men får ändå utskrivet. Ska jag ta eller ska jag bara ta D-vitamin, K2 magnesium? Frågan var om hon har mätt, som jag förstår så har hon mätt i blodet att hon har bra kalciumnivåer, men får ändå tillsatt extra då från läkare. Utskrivet extra. Det är på rutin skriver de ut den här Calcipos heter det va? Ja. Som är en kombinationstablett. Ja, det gör ingenting att ta de här kalciumtabletterna om det inte påverkar balansen och kalcium i blodet. Så att det är liksom, får hon dem utskrivna så kan hon ta dem. Men hon kan lika gärna ta en ren D-vitamin, magnesium, K2 utan kalciumet. Jag lägger in där också, som nutritionist kan jag säga att är man osäker, då kan man alltid mikrodosera också. Du tar en liten del av en tablett och sådär. Man behöver inte ta hela tabletten, man kan ta det lite mer utspritt och så. Men jag håller med dig där, det är ofarligt att ta det. Ja. Vi har pratat väldigt lite om din expertis på
på nutrition. Ja, men idag. den behöver vi inte ta upp nu. Det känns som att ni kan massor om det här, jag kan ljuset och sådär. Så Ja. att det kan vi lämna därhän. Ja, Nästa gång. vi bara nämna det. Du har väl minst en bok om det också, gissar jag. Jag har 22 böcker. Det tror jag. Ja. Jag har varit med i 30 år. Kan vara värt att nämna. Ja, men absolut. Jag älskar ju näring. Jag lever ju det. Och där kan jag bara nämna att mina insikter är ju att vi är ju djur som är gjorda för livsföda. Oprocessad mat, helst utan inåtsfläktingar. Det ska vara liksom frukt, kött, fisk, ägg. Riktig mat. Äter man det, då kommer man väldigt, väldigt långt. Rimmar med det Bertil pratade om för en månad sedan. Ja, man ska ta riktig mat. Riktig mat. En ekologiskt ska jag säga också. Ja, just Det det. finns mycket studier på det idag. Det är både för naturen förstås, men för oss själva. Så det är också en sån här Win-win. Win-win. Mycket bra. Bra. Ja, det fortsätter att komma in frågor, ser jag. Vad gör man om man är osäker på sin start? Om man är osäker på sin start hos Osteostrong, när man kan starta, då har man ett öppet startdatum hos oss. Så att när vi ringer er innan helgen här och pratar med er så talar ni om för oss att av de här anledningarna kan inte jag tala om för er idag när jag vill starta. Och då är det helt okej. Då ligger det här förbetalningen som det här är på en första månad vilandes. Och sen så tar vi en ny kontakt, kanske efter sommaren då när du har rätt ut vad det nu är i ditt liv som du måste ta tag i först. Så att du måste alltså inte ha ett fast startdatum idag för att kunna ta del av det här erbjudandet. Utan det är öppet. Om man inte kan starta, men tagit del av erbjudandet. Då får man pengarna tillbaka. Det är en del av 100% nöjdgaranti. Så att man kan inte förlora. Det enda man kan göra är att missa det här erbjudandet. Om man inte tar del av det idag, så att säga. Anledningen till att vi har det idag är ju för att det blir ett mycket administrativt jobb kring det här. Senaste eventet fick vi 100 nya medlemmar drygt. Och då ska allting in i systemet, bokas in. Så då gör vi det under ett par dagar där vi tar in mer personal och får det gjort. Så därför behöver vi ert beslut här nu med kort varsel. Men då lägger vi också in den här 100% nöjdgaranti. Så att om någon känner att man vaknar upp imorgon bitti helt kallsvettig, gud vad jag har gjort, så hör man bara av sig och får pengarna tillbaka. Så att det är väldigt riskfritt. Och som sagt, man har möjlighet att komma in och göra en hel timme med oss och sen tala om för oss att det kanske inte var ett rätt beslut. Så att det är ett väldigt generöst erbjudande som är riskfritt för båda parter, så att säga. Och det har funkat jättebra i 7 års tid snart. Jajamän. Det är väldigt nöjda. Inget som vi känner att vi behöver ändra på. Nej. Så att har det minsta intresse, ta del av erbjudandet, kom in till oss och så tar vi det därifrån helt enkelt. Och då får ni som sagt en hel timme. Och där kommer vi gå igenom en hälsodeklaration som du har fyllt i innan du kommer in, som är väldigt omfattande. Och i den så kommer vi hitta dina kanske varför och vad vi ska följa upp just med dig och vad vi behöver förhålla oss till i maskinerna och så vidare. Och sen möter du en instruktör varje vecka som säkerställer att du jobbar utifrån dina förutsättningar och når dina mål i slutändan. Bra frågor. Kör. Kommer Osteostrong skaffa rödljus? Och om inte, var kan man hitta det? Man måste ju som ska skaffa rödljus eller inte. Så länge inget är inköpt och står på plats så kan jag inte säga till 100%. Men vi har Fredrik här av en stark anledning. Vi ser att det fungerar väldigt bra för de centerna som jobbar med det i de andra länderna idag. Så att vi tog stor inspiration av det på senaste konferensen med Osteostrong. Roligt. Så därför har vi inlett den här relationen med dig, Fredrik, för att lära oss. Och det är vår ambition att börja jobba med rödljus i Jag kan säga att Nutrilite är ett ungt bolag, men det går väldigt, väldigt bra. Och vi gör också sådana här pop-up stores då och då, där man kan boka sin egen gratis test. Alltså. Man får åka dit och testa sin rödljuspanel och vill man ha kan man köpa den. Och sist hade vi en sån nu på Epicenter i Stockholm. Och det var, tror jag, över 400 personer som var där och testade. Så att det dyker upp då och då. Så kolla på min hemsida eller på mitt Instagram. Jag har ingen hemsida längre. Instagram är mycket bättre. Där kommer det finnas information om sånt. Så in och följ mig där, det är ett tips. Om man inte har Instagram då? Egentligen så kan man säga så här. Nutrilite har ju sin egen hemsida. Nutrilite.se. Där finns ju också all information. Och det är ju bara en vanlig hemsida. Så det är ju ett tips i alla fall. Just det. Yes. Så att to be continued på den frågan. Kul att frågan kommer. Ja, verkligen. Vi kör en repetition. Gäller detta erbjudande löpande efter provmånaden? Bra. Jag förstår att den frågan kommer och den är viktig att besvara en gång till. Det här är alltså en första månad som ni tar del av idag.
Och från och med efter den månaden så väljer ni att gå in i ett månadsbasis på 999 fortsatt då med 60 dagars uppsägningstid. Så att den första månaden har ingen bindningstid, ingen uppsägningstid, 100% nöjdgaranti. När ni sen är nöjda efter första månaden så väljer ni att stanna kvar med oss på 999 månaden. Man kan också, och ni kommer få mer information om oss av oss under den här månaden, hur man kan förbetala ett helt år eller skaffa klippkort. Eller, det finns olika varianter utifrån hur ni vill nyttja vår service och hjälp. Men det blir ett för långt program ikväll att gå in i detalj på varje avtal. Så det ni tar beslut på idag är att ni vill komma in, få göra alla tester med balans, muskelstyrka, bentäthetsmätning med ultraljud. Kan du göra en på dig, Fredrik, sen innan du går? Se hur det ser ut. Och så får ni ett batteri av tester som är värt långt mer än det ni betalar för 999 här. Och så får ni ytterligare en hel månad att komma in till oss. Så att det är ett enormt värde av det vi erbjuder här nu under de här sommarmånaderna. Så missa inte det här erbjudandet. Och som sagt, årets julklapp, ni kan ge det till en eller två. Ni bara hänvisar till er så hittar vi er i listorna och då kan de ta del av det. Var det svaret på frågan? Bra. Kan man träna på flera center? Japp, man kan träna på flera center. Bor man i Stockholm, här finns vi på 3 ställen. Vi har också turgubbar och gummor som kanske bor i Skåne sommartid. Då går de hos oss i Malmö. Sen kommer de tillbaka till våra center i Stockholm till hösten. Så att ja, med det här erbjudandet så kan ni nyttja 4 besök på 4 olika center om ni skulle vara ute och resa i Sverige. Kanske är musiker eller något. Spela i en stad per kväll. Kan man nyttja det. Bra. Det är bra att det kommer frågor på det, för det är säkert fler som funderar. Har du något som du vill förtydliga, Malin? Har jag något jag missat? Eller något? Öppettider brukar det komma frågor kring. Öppettider. Generellt så har vi öppet från 7:30 eller 8 på morgonen vardagar. Om det är någon dag som vi öppnar 10 så betyder det att vi också har öppet till 19 den dagen. I regel har vi öppet måndag till fredag i våra center, och vi har också i de center där vi har mycket medlemmar öppet på lördagar. Så i Stockholm kan man komma 6 dagar i veckan till oss, och det handlar ju alltså om att hitta en tid i veckan av 30 minuter. Du behöver inte ha med träningsväskan, du behöver inte duscha. Så att du kan snabbt få in det i din vardag. Och det är också en del av värdet du får av oss, att vi inte tar så mycket tid av dig. Men väldigt lite tid, men väldigt stor outcome. Och någon fin medlem som sa att vi inte ska glömma att nämna medlemsappen. Ja, just det. Ni är många medlemmar som lyssnar. Tack för att ni påminner oss. Som sagt, vi har en väldigt fin medlemsapp som gör det väldigt enkelt att boka tider hos oss. Du kan boka in det upp till 3 månader framåt i appen. Du kan avboka på egen hand och boka nya tider så att du inte är beroende av att få tag på oss. Utan det här sköter våra medlemmar på egen hand. Och om du är rädd för appar och teknologi så kan jag säga att det är många som har varit. Men den här appen är väldigt populär och uppskattad. Och i den så kommer man också småningom kanske kunna köpa till rödljuspaneler och liknande om vi skulle komma så långt. Så att där finns lite annat smått och gott med instruktionsvideos på våra maskiner, hur våra medlemskap fungerar. Så det är en väldigt kommunikativ app som är till för dig som medlem. Jag kan också nämna det faktiskt, de som inte har Instagram. Jag kom på att när jag lägger ut något där, då går jag automatiskt in på mitt Facebook. Så man kan följa mig på Facebook också. Så det är egentligen ett bra alternativ. Ja, men det är smart. Det är många som tittar live på Facebook, det. Så då är det enkelt att bara lägga till dig där. Bra, Anton. Det börjar bli mindre. Har ni planer på att öppna fler center i Sverige? Absolut. Vi har som mål att ha minst 30 center up and running inom en 7-årsperiod någonting. Vart och när är inte spikat mer än de vi har. Vi tittar på flera centralt i Stockholm. Vi tittar norrut. Där vi inte finns idag i medelstora städer så kommer vi vilja finnas. Efterfrågan är jättestor. Du som lyssnar nu och inte bor i närheten av våra center kan ändå ta del av det här erbjudandet för att få ta del av mätningar, information som kan ta dig vidare längre fram, och så kanske vi finns hos dig om ett par år. Sen har vi faktiskt medlemmar som pendlar långt. De medlemmar som har haft längst till oss har flugit från Paris, Rumänien, Reykjavik hade vi en medlem som pendlade ett halvår innan vi öppnade. Nu har vi 2 center i Reykjavik.
Jag tror de har haft närmare 4% av sin befolkning genom Osterströms-maskinen. Är det sant? Ja. Vad roligt. De är ju Jag tänker det där med ljusbrist också. Japp. Ja. Yes. Och där jobbar de lite grann med rödljus redan. De har Mm. lite masker och sånt där vet jag. Mm. Men de tittar nu mer på den här kanske mer behandlande rödljusvarianten som vi tittar på tillsammans. Kul. Ja. Och Swish-numren har inte legat uppe på länge, men där har ni dem då för er som missade det. Och det här kommer också, det har redan gått ut nu ser jag, ett mejl som informerar om medlemskapserbjudandet. Och vi kommer imorgon summera ett nytt mejl med lite mer information där vi kan lägga in lite information från dig också Fredrik. Ja, länken också bland annat. Länkar och lite kontaktuppgifter och sådär. Ja. Så att ni kommer få en inspelning av oss senast imorgon på hela det här avsnittet som vi hade ikväll. Så att ni kan titta på det om igen och ni kan dela det till andra som skulle vara intresserade. Vi finns ju på YouTube på Osterström Sverige. Där hittar ni ju mängder av den här typen av kvällar. Så att gav det här dig värde, titta gärna igenom där så hittar ni mycket spännande som vi har samlat på oss under de här åren. Kul. Och en sista sak angående mina saker här nu, det är ju att den boken finns även som ljudbok. Så om man lyssnar på den ikväll kan man göra det. Bara in på de här vanliga tjänsterna, där finns den som ljudbok som jag läser in själv. Fantastiskt. Det känns ju som en bra ingång på det här ämnet. Det är ju det, verkligen. Att förstå ljuset och vad det gör och hur man kan använda det och så. Jag tror att vi kommer få väldigt mycket frågor närmsta veckorna på rödljus efter att man har tittat här. Ni vet var jag finns. Ja. Ja. Det känns tryggt. Och att man också kan komma i kontakt med dig personligen då via sociala medier. Yes. Är du nöjd där Anton? Fantastiskt. Just det. Det är många nu som sitter och fnular och ni kommer komma på här om 5-10 minuter att rackaren så skulle jag fråga så här. På info@osterström.se kommer jag vara uppkopplad ett par timmar till. Så att där kan jag svara på frågor kopplat till medlemskap, swishar, avtal. Om det är frågor direkt kopplat till Fredrik så kan jag vidarebefordra dem till er. Men som sagt, ni har ett ganska omfattande mejl nu med väldigt mycket information. Så ska svara på de allra flesta frågor. Ni kommer få mer information imorgon med inspelning. Men info@osterström.se är mejladressen för att fortsätta kommunicera med oss under kvällen redan. Och alla ni som har swishat 999 och det verkar vara en hel del kommer alltså få en bekräftelse på betalning och registreringen inom 24 timmar. Knackar vi in dem och sen så kontaktar vi er senast fredag. Men många kommer säkert höra av oss redan under morgondag. Sitter vi och ringer er, pratar med er. Och då kan vi ha också en frågestund i telefonen individuellt. Så att ni kommer alltså få ett samtal från oss. Säger du Malin? Ja, men jättetrevligt att ha det här, Fredrik. Jag tror att jag ska absolut lyssna på din bok. Det är det jag gör när jag åker till och från mitt andra jobb. Jag med. Jag har massor med frågor själv, men jag känner väl att jag behöver läsa in mig lite mer. Det blev en lång kväll. Ja. Vi har hållit på i 2,5 timmar snart. Och det är många, det är över 100 kvar live i Zoomen. Och vi vet inte hur många är på Facebook. Jättetack till er som är med. Det ger väldigt mycket energi att jobba med det här när det finns också ett gensvar, ett stort intresse. Både för dig som var här och lyssnade första gången och för dig som varit medlem kanske i många, många år. Jag ser fram emot att träffa er i något av våra center snart. Imorgon är jag i Jönköping. Jag jobbar och skapar på ett tåg vid 8 imorgon bitti. Var där över dagen. Malin, du rör dig runt. Ja. Har man tur så springer man på dig. Ja. Ja, precis. Men man kan ju också komma i kontakt med både dig och mig via mail eller liknande. Om det skulle vara specifika frågor. Annars har vi våra fantastiska personal. Anton är en av dem. Du ska ha stort tack. Hur känns fingertopparna? Jo, men slitna, men det Ja. Anton ser glad ut. Så tack för att ni har hållit honom sällskap idag också. Fredrik, tack för din tid. Tack för att jag fick komma hit ska jag säga. Och tack för alla som ville lyssna och ta del av det här. Ja, jag känner att det här gav mer smak. Både personligt och professionellt. Så med det, tack till samtliga. Ta hand om er. Ha en fin sommar. Vi kommer ha ett nytt webbinar efter sommaren. Vi försöker hålla dem kvartalsvis. Så minst 4 om året i den här större formen. Vi får se vem gästen är då.
Vi har många spännande saker på gång. Det kan mycket väl vara så att Fredrik kanske får komma tillbaka. Absolut. Att jobba djupare på de här frågorna när vi kommer lite längre. Så med det sagt, tack allihopa. Trevlig kväll. Glad sommar. Hej då. Till solen. Hej då. Ut i solen, ja.